Kamerorna går nu till att debattera trafikutskottets betänkande 14, luftfartsfrågor. Och här går då ordet först till Jens Holm, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, att frakta personer eller gods med flyg, det är det snabbaste transportsättet för längre sträckor. Att flyga möjliggör möten mellan människor från världens alla länder. Det är således inte förvånande att flygandet har ökat kraftigt i världen de senaste decennierna. Men världens snabbt ökande flygindustri, den har också tydliga baksidor, inte minst för miljön och klimatet. Utsläppen från världens flygande har fördubblats de senaste 20 åren. Och om inget görs så kommer utsläppen att fortsätta att växa kraftigt. Hade flygsektorn varit ett enskilt land, ja, då hade den legat i 10 topp i världen bland världens största utsläppsländer. Den här utvecklingen är inte hållbar. Därför måste skarpa åtgärder vidtas för att minska flygets miljö- och klimatbelastning. Vi inom Vänsterpartiet, vi anser att det görs alldeles för lite för att minska luftfartens miljö- och klimatpåverkan. Den svenska flygskatten, ja, det var ett välkommet steg framåt, men är långt ifrån tillräcklig. Obligatorisk bränsleinblandning, ja, det kommer endast att minska utsläppen i en begränsad omsträckning. Vilket också har framkommit i regeringens utredning på områden. Och den ställer också frågor kring den biologiska mångfalden och hur mycket biodrivmedel som egentligen finns att tillgå. Elektrifiering och andra tekniska lösningar ligger långt i framtiden och de kommer inte att minska utsläppen från flyget i närtid. Vi i Vänsterpartiet, vi vill därför se åtgärder som minskar flygandet och utsläppen. Några steg i den riktningen, det skulle kunna vara till exempel en progressiv flygskatt där de som flyger mycket får betala en högre skatt. En slopad skattebefrielse på flygbränsle. Idag subventioneras Sverige flyget med drygt 8 miljarder kronor varje år. Och den största delen, det handlar om att flyget inte betalar skatt på sitt eget bränsle. Se över flygets nedsättning av moms respektive momsbefrielse för inrikes respektive utrikes resor med flyg. Slopa subventioner till flygplatser annat än om de är motiverade av beredskap eller regionalpolitiska skäl. Låt oss bygga ut hållbara transportmedel som alternativ till flyget, främst tåget. Och låt oss satsa på bra bredband i hela Sverige så att digitala möten kan bli alternativ till flygresor. Dra nytta av de lärdomar som vi har nu gjort under pandemin. Och satsa på hållbara biobränslen och elektrifierade flygplan. Och avveckla Bromma flygplats och andra onödiga flygplatser. Fru talman, flygsektorn har drabbats mycket hårt under pandemin. Samtidigt är en kris också en möjlighet. Nu när krisen klingar av och svensk ekonomi ska återstartas, då kan det inte vara ett alternativ att återgå till tidigare höga flygnivåer. Många flyglinjer kan och bör ersättas med tåg och ökat digitalt arbete. Och med rätt stöd är det med andra ord möjligt att styra mot mer hållbara transporter. Här har regeringens agerande hittills varit en stor besvikelse. Under pandemin har S-MP-regeringen subventionerat flygindustrin med närmare 16 miljarder kronor. 16 miljarder kronor, ja, det är mer än dubbelt så mycket som stödet till den regionala kollektivtrafiken under pandemin. Eller 8 gånger så mycket som stödet till järnvägssektorn under pandemin. Det är hög tid att ändra på det här. Stöd de hållbara transporterna och främja ökat digitalt arbete så kan vi minska flygandet och flygets utsläpp kraftigt. Fru talman,
Vi i Vänsterpartiet, vi har länge drivit att Bromma flygplats ska avvecklas. Brommaflyget kan lätt flyttas över till Arlanda samt ersättas med ökat digitalt arbete och resor med tåg. Det finns en fantastisk möjlighet att omvandla dagens flygplatsområde till en levande stadsdel med tiotusentals nya bostäder, arbetsplatser och grönområden. En sån omvandling går också helt i linje med nationella och lokala miljömål om minskade utsläpp av växthusgaser, minskat buller och en förbättrad folkhälsa. Nu har också Swedavia, som äger och driver våra statliga flygplatser, inklusive Bromma och Arlanda flygplats, Swedavia har vädjat till regeringen om att avveckla Bromma flygplats. Brommaflyget kan lätt flyttas över till Arlanda samt ersättas med tåg och digitala möten, har Swedavia understrykit. Därför, fru talman, förvånar det mig mycket att de borgerliga partierna plus Sverigedemokraterna nu driver att Bromma flygplats till varje pris måste finnas kvar. Konsekvensen av detta, det blir stora statliga subventioner till att upprätthålla en flygplats som ingen flyger ifrån. Vad är logiken i det här? Regeringen har redan anslagit 3,15 miljarder kronor i statligt stöd till Swedavia. Och den subventionspolitiken kommer att fortsätta med de borgerliga plus SDs förslag. Det här är i ögonenfallande. Moderaterna och andra högerpartier skär ner på stöd till arbetslösa och långtidssjuka. Men flyget, det ska man fortsätta att subventionera hur mycket som helst, uppenbarligen. Varför? Därför vill jag fråga Moderaterna, Sverigedemokraterna, Centerpartiet, Kristdemokraterna och Liberalerna. Hur mycket ytterligare statliga subventioner ska ni plöja ner i Bromma flygplats? Och ni bör ha ett svar på den frågan, därför att det är ni som har lagt fram förslaget om att Bromma flygplats ska finnas kvar. Fru talman, låt oss istället ta chansen att göra något bättre. Bromma flygplats har tjänat oss väl, men nu är det dags att tacka för den här tiden. Låt oss bygga en ny hållbar stadsdel i västra Stockholm med tusentals nya bostäder, grönområden, skolor, förskolor, idrottsplatser och arbetsplatser. Låt oss avveckla Bromma flygplats. Fru talman, bifall till Vänsterpartiets, Socialdemokraternas och Miljöpartiets reservation nummer 3 samt Vänsterpartiets båda särskilda yttranden. Avslag på utskottets tillkännagivande om Bromma flygplats. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Dennis Bechik, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill inledningsvis yrka bifall till reservation nummer 3 från S, V och MP. Och i övrigt så vill jag yrka bifall till trafikutskottets förslag. Fru talman, när vi förra året diskuterade flygfrågorna kunde jag inte ens drömma att vi skulle ett år senare vara i ungefär samma läge. Vi kanske inte är i riktigt samma läge som vi var för ett år sedan. Saker och ting har förändrats, men det område som har varit hårdast drabbat är flyget. Flygandet har sjunkit drastiskt och fortsatt är låga flygtimmar. Flygplanen ligger fast på marken och vi nu ser en våg av konkurser bland flygoperatörer. Bedömningar som man hört sista tiden kommer att ta väldigt lång tid innan flyget återhämtar sig. Redan idag hör man från olika företag att de kommer att minska sitt resande med cirka 50% och använda digitala tjänster. Det är bra att man nu har tekniken som kan hjälpa oss när tiderna är som de är. Det är klart att det inte hjälper flygbolagen att återhämta sig och anpassas, och de måste göra samma anpassningar inom flygindustri som de andra företag har gjort. Det kan vara att flyga smartare, billigare, med mindre plan, mer miljövänligt, samarbete mellan varandra, olika bränslealternativ. Det är nu man har chansen att förändra saker mot det bättre. Därför är det bra med beslut om miljöstyrande start- och landningsavgifter på vissa flygplatser i Sverige. Men det behöver göras också i EU och i världen. Fru talman, innovationer har alltid hjälpt människan att klara kriser och hitta nya sätt att göra saker. Underlätta livet eller bota sjukdomar. Idag finns det många exempel där mänskligheten gått framåt. Det finns smarta städer,
som hjälper dig att hitta rätt när du är där som turist. Det finns smarta telefoner som idag har blivit ännu smartare. Och det ska också finnas smarta flygplatser. Där tekniken går ihop med flyget för att göra mängder av saker. Från styrning av trafik på eller runt flygplatsen till hjälp att förebygga hot och terror. Autonoma flygplatser är ett tänk som ser in i framtiden där Sverige kan ha en ledartröja på sig. Tänk er att ett paket som du har fått med något flygbolag helt plötsligt levereras hem till dig samma dag med en drönare. Det är kanske ni tänker något som är långt fram i framtiden, men det är det inte. Tekniken och förutsättningar finns redan idag. Tänk på att på flygplatser finns drönare som vid behov kan hjälpa oss med att rädda liv. Eller hitta en skogsbrand eller människa som har gått vilse i skogen. Då är tekniken som redan idag kan användas för att nyttjas från våra flygplatser. Fru talman, när man ändå pratar om innovation är jag glad att vi snart har en svensk elflyg i luften. Det kommer att ge vårt avlånga land bättre förutsättningar att både flyga miljösmartare men också effektivare. Det är mycket som händer och det är mycket spännande som händer på det här området trots pandemin. Fru talman, redan innan pandemin började flygresande att sjunka i Sverige. Man såg att människor väljer andra sätt att resa. Därför fick flera flygplatser problem. Fler och fler av de regionala flygplatser fick ta in pengar från sina ägare för att överleva. Ängelholm flygplats är ett exempel där det privata ägare gav upp och kommunerna fick ta över. Därför är det ingen överraskning för någon när Swedavia informerade utskottet om att det klokaste och mest samhällsekonomiska vägen för Stockholm och Sverige var att avveckla Bromma. Det började diskuteras livligt där olika intressen stod mot varandra. 2038 går arrende ut för Bromma flygplats och med det kommer den att upphöra. Det har inte varit tanke att Bromma flygplats ska finnas för alltid. När underlaget viker och saker förändras måste man ompröva sina tidigare ställningstagande. Oppositionen ihärdigt vägrar se faktum att Bromma inte har samma förutsättningar som Arlanda för fortsatt utveckling. Att den platsen Bromma flygplats ligger på skulle kunna bli en ny stadsdel i vår huvudstad som har behov av att bygga mer bostäder. Man ser inte det faktum att runt omkring bor massa människor. Om något händer är katastrofen oundviklig. Man ser inte faktum att miljö och buller runt flygplatsen inte är bra för de som bor kring flygplatsen. Fru talman, att driva Bromma flygplats vidare är inte bara fråga om säkerhet utan fråga om Sveriges framtid. Alla som håller på med flygfrågor vet hur viktigt är en internationell flygplats för ett land. För mig handlar det framförallt om att stärka Sveriges plats på den internationella arenan. Som exportberoende land är det viktigt att vi har en flygplats som kan direkt ta oss ut i världen. Som det ser ut nu är denna flygplats börjar inte längre vara Arlanda utan Kastrup. Arlanda förlorar direktlinjer och Kastrup öppnar nya. Arlanda är snart en matarflygplats för Kastrup. Är det den vägen vi ska gå? För mig är detta helt avgörande fråga. Vi behöver stärka Arlanda så fler företag väljer att etablera sig i Sverige. Vi behöver stärka Arlandas konkurrenskraft så fler direktlinjer kan upprättas. Och nu har vi chans att göra det. För bedömningen Swedavia och många andra gör att det kommer att ta tid för flyget att återhämta sig. Tjänsteresorna globalt har minskat kraftigt och fler bedömare säger att teknikutvecklingen under pandemin har fått fler företag att inse hur de kan spara pengar och miljö genom att ha digitala möten. I en intervju säger Ericsson att deras tjänsteresande har minskat med 90% globalt och 95% nationellt. Fler och fler globala företag vill vara klimatneutrala och för att de ser vikten av att värna miljön.
Men de ser också att deras anställda mår bättre av att inte resa hela tiden, utan att mötena nu kan ske digitalt. Därför är läget för flygbranschen inte samma som efter den tidigare kriser som 9/11 eller finanskrisen. Många fler har insett att jobba hemifrån fungerar mycket bra och att behovet av att mötas på samma sätt som tidigare har kraftigt minskat. Fru talman, regeringen har utsett en särskild utredare som ska återkomma med sin rapport till regeringen i augusti 2021. Vi skulle i alla fall kunna vara överens att se vad den rapporten kommer fram till, för att efter det kunna fatta kloka beslut. Men oppositionen i sin iver att vara mot orkar inte ens vänta på den, utan tycker att Bromma ska utvecklas. Vad den ska utvecklas till, det vet vi ju inte. Den ska ändå läggas ner 2038. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och på Dennis Begics anförande har Jens Holm, Vänsterpartiet, begärt replik. Och ordet går då först till Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, att Bromma flygplats bör läggas ner, det är vi helt överens om. Så jag skulle vilja ställa en annan fråga till Dennis Begic. Det var ju så att när pandemin slog till våren 2020 i Sverige, så var flygsektorn det första stödet, det första coronastödet som regeringen gick ut och beviljade. Det var kreditgarantier på 5 miljarder kronor till flygbolag, varav 1,5 miljarder kronor till SAS. Sen har stöden till flygsektorn stått som spön i backen under pandemin, och totalt sett, som jag sa i mitt anförande, så har flygbranschen fått 16 miljarder kronor i coronastöd från regeringen. 16 miljarder kronor, det här kan då jämföras med det riktade stöd som har utlovas till järnvägssektorn, som är på ungefär 2,4 miljarder kronor. Så det är alltså mer än 7 gånger så mycket pengar till flyget jämfört med järnvägen. Och då är det ju så att flyget är väldigt hårt drabbat under pandemin, inte tu tal om det. Men det är också tågresandet. Tågresandet har gått ner med ungefär 65%, flygresandet har gått ner med ungefär 80%. Så självklart, eller visst är det så att flyget är ännu mer drabbat. Men det är någonting med proportionerna i detta som jag inte riktigt får ihop, särskilt från en regering som säger sig vilja minska utsläppen från transportsektorn. Så därför vill jag fråga Dennis Begic, anser Dennis Begic att proportionen är väl avvägd att ge så stora subventioner till flygsektorn och så lite till järnvägsbranschen? Tack. Tack för det, Dennis Begic, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Jens Holm för din fråga. Först och främst så måste man säga att jag är av den åsikten att man ska inte alltid jämföra alla trafikslag mot varandra, för de har sina olika sätt att transportera oss. Att regeringen bland annat valde att ge pengar till SAS, det är för att vi också är en del av ägarna av SAS, där andra också stoppade i pengar. Och det handlar också om att hur ska vi efter pandemin kunna återstarta vår ekonomi om vi inte har flygplatser som kan ta emot flygplan, om vi inte har flygbolag som kan flyga från dem, om vi inte kan ge dem förutsättningar att förändras under pandemin. Så proportionerna, om man nu skulle ta det, så kan inte jag uttala mig om vad som är rätt eller fel. Men däremot så kan man ju se att den bransch som är hårdast drabbad är ju de flygbranschen tillsammans med de anställda som har varit på marken i cirka 1,5 år nu. I stort sett. Inte bara i Sverige utan i världen. Så för mig finns det ingen diskussion kring annat än att flyget hade behövt stöd för att vi ska kunna så småningom, när det här förändras, återstarta Sverige på ett bra sätt. Hur mycket pengar det ska olika trafikslag ha, det kan inte jag uttala mig om. Tack så mycket, Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, för jag tycker att det säger någonting om vad man prioriterar i en kris.
Om det är det första man gör, det går ut att man räddar en bransch, räddar flygbolag, medan en annan bransch är nästan lika hårt drabbad, järnvägsbranschen. Och de får vänta i över ett år innan de får förslaget om sänkta banavgifter, det som regeringen nu har föreslagit. Och det säger också någonting om prioriteringarna. När regeringen satsar 7 gånger så mycket resurser på att rädda flyget mot att rädda järnvägen, då tycker jag och Vänsterpartiet att det skorrar falskt och att det är för mycket till flyget och det är för lite till järnvägen. Och Dennis, och nu har ju regeringen precis aviserat att man ska komma med sitt tredje stödpaket till SAS, 1,5 miljarder kronor i kreditgarantier. Och det är ju så att svenska staten är ju delägare i SAS. Men det finns ju också andra delägare, till exempel familjen Wallenberg som är en väldigt rik familj som har väldigt mycket pengar. Och då skulle jag vilja fråga Dennis Begic, vad har regeringen gjort för att familjen Wallenberg ska bidra med sin beskärda del för att rädda SAS? Tack! Tack så mycket Dennis Begic, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Först måste man ju också se att väldigt snabbt i början av pandemin så kom det lite olika förslag från regeringen vad man skulle kunna göra. Bland annat fick ju regionerna otroligt mycket pengar för att kunna se till att sjukvården, kollektivtrafiken och andra saker fungerar så bra som möjligt. Så där finns det ju pengar inom kollektivtrafiken som regionerna hade kunnat bland annat använda för att rädda en del av kollektivtrafiken eller också... Som i Mälardalsdelen så skulle man kunna använda pengarna för att se till att järnväg också får sin del i den kollektivtrafik som den kollektivmyndigheten är. För det andra så även om staten äger en del av SAS så är det ju förstås förhoppningsvis en diskussion som är i styrelse. Hur mycket man bidrar till de olika företag som... Bland annat staten äger. Det är inga diskussioner jag är i. Jag har ingen aning hur de styrelsemötena går till och vem som lägger i hur mycket pengar. Om familjen Wallenberg lägger lika mycket, 1,5 miljard till, det vet jag inte. Det kanske finns någonting man kan hämta. Men vi vet ju också att mycket saker som görs i de företag som är ju företagshemligheter. Det är för oss svårt ibland att få vissa... papper för att se vad är det som har hänt. Så där vågar inte jag säga hur mycket Wallenberg-familjen har gett till SAS. Tack. Tack, då var replikskiftet avslutat. Och låt mig passa på att påminna om de rekommendationer som gruppledaren har gjort vad det gäller användandet av munskydd. När du tar av dig munskyddet för att tala i talarstolen så slänger du direkt i papperskorgen vid sidan av talarstolen. Munskydd får inte läggas på bord, talarstol eller stol utan det ska läggas direkt i papperskorg som är avsedd för munskydd. Och när du är klart har du på ditt nytt munskydd som du finner vid talarstolen. Använd också handdesinfektion både före och efter att du har talat. Och i varje bänk finns också plastpåsar om du behöver ta dig munskyddet där du sitter. Lämna inte använda munskydd vid din plats i kammaren och följ övrigt de anvisningar som gäller för användandet av munskydd. Det var det. Och då går vi vidare i talarlistan och nästa talare för anförande är Åsa Konrad, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack så mycket. Årets luftfartsbetänkande skiljer sig lite från tidigare år. I år har vi nämligen bakat in en proposition och ett utskottsinitiativ i betänkandet. Det handlar både om miljöåtgärder och den ideologiska synen på flyget som trafikslag. Jag ska redogöra lite för hur Moderaterna ser på detta. Flyget står för en stor del av klimatutsläppen i Sverige och detta behöver vi åtgärda, men utan att hindra flygets framtid och utveckling. Efter ett tidigare tillkännagivande från riksdagen har regeringen nu återkommit med en proposition om de miljöstyrande start- och landningsavgifter för flyget. Det här är ett välkommet förslag
då de differentierade avgifterna kan bidra till ett långsiktigt hållbart flyg i Sverige. Detta ställer vi moderater oss såklart bakom. Det går helt i linje med att uppmuntra bra miljöåtgärder. Flyget över hela världen har såklart varit påverkad av pandemin när världen stått stilla i väntan på vaccin och återstart. Sverige är inget undantag och det är därför bättre att vänta med införandet av de nya miljöstyrande start- och landningsavgifterna ett år för att flyget ska hinna återhämta sig något. Regeringen föreslår att detta ska börja gälla inom mindre än en månad och vi befinner oss fortfarande mitt i pandemin. Och även om vaccineringen har kommit igång och vi så smått börjar återstarta Sverige och släppa på de svenska restriktionerna så vet vi inte när pandemin är över och flyget kan komma igång på allvar igen. Moderaterna och Kristdemokraterna har därför skrivit en reservation där vi föreslår att ikraftträdandet skjuts på ett år. Fru talman, den andra delen av det här betänkandet handlar om framtiden för Arlanda och Bromma flygplats. Tidigare i våras så presenterade regeringen på en presskonferens två stycken beslut. Det första handlade om att lägga ner Bromma flygplats i förtid. Och det andra beslutet var att utreda hur detta ska gå till. Efter presskonferensen så firade den miljöpartistiska delen av regeringen med tårta offentligt. Vi misstänker att den socialdemokratiska delen av regeringen däremot gick hem till regeringskansliet och svarade på frågor från upprörda kommunalråd från hela Sverige. Som undrade hur ska detta gå till egentligen? Det är nämligen inte bara vi moderater som tycker att beslutet var lite konstigt. Att först lägga ner och sen utreda hur det ska gå till. Mitt under brinnande pandemi så har nämligen regeringen begärt en utredning av Swedavia om att utreda en förtida nedläggning av Bromma flygplats. Utredningen presenterades offentligt och för trafikutskottet i form av en liten kort sammanfattning på några sidor. Utredningens sammanfattning sa att Bromma flygplats inte var lönsam och inte kunde fortsätta att drivas på affärsmässiga grunder. Det är mycket möjligt att utredningen visade detta. Men eftersom vi riksdagsledamöter inte fått se regeringens hemligstämplade utredning så kan vi heller inte ta hänsyn till vad som har stått i den nu när vi ska ta beslut om hur vi ska göra i framtiden. Regeringen har heller inte valt att involvera riksdagen i beslutet utan tagit detta själva. Detta trots det tillkännagivande som vi tog här i kammaren 2016 om att fortsätta utveckla Bromma flygplats. Nu när regeringen väljer att gå mot riksdagen och folkets vilja och med de ändrade förutsättningarna som nu är så väljer vi att lyfta frågan här idag med ett nytt tillkännagivande. Regeringen kan inte bete sig hur som helst bara för att behålla makten. Genom att tillgodose ett litet partis vilja om att avveckla flyget helt och hållet och låta bli att förankra beslutet i riksdagen. Det är inte bara vi moderater som tycker att det här beslutet är konstigt och förhastat. Röster hörs från både näringslivet, handelskamrare och socialdemokratiska kommunalråd runt om i landet. Bromma flygplats är idag ett nav för inrikesflyget och en förutsättning för snabba och effektiva transporter till och från Stockholm som är landets huvudstad. För en affärsresenär är tid viktigt. Och Bromma spelar en stor roll för att näringslivet i hela Sverige ska fungera effektivt. Bromma flygplats används inte i första hand som en flygplats vidare ut i världen, utan är en utpräglad citynära flygplats för inrikesflyget. En överflyttning av inrikesflyget till Arlanda är idag inte möjligt om inrikesflyget ska kunna behålla effektiva restider. Visst är det som regeringen påpekar idag en minskning av flygandet, men det råder en pandemi just nu. Och det är inte bara dumt, utan det är även slösaktigt att riva dyr infrastruktur när den kan komma att behövas i framtiden. Vi vet inte hur resandet kommer se ut imorgon eller i framtiden. Prognoserna säger att flyget kommer återgå till det normala inom en 10-årsperiod. Morgondagens flyg kan dessutom hjälpa oss att nå de klimatmål som vi satt upp genom smarta och renare resor än vi har idag. Arlanda kommer dessutom på sikt
att behöva ytterligare en rullbana. Och om den överhuvudtaget kan byggas eller inte, det vet vi inte, för det beslutet ska också tas i framtiden av regeringen. Sen är det inte säkert att det blir någon ny rullbana överhuvudtaget så länge Miljöpartiet sitter i regeringen, eftersom Miljöpartiet tydligt har uttalat att de inte vill ha någon ny rullbana på Arlanda, eftersom man inte anser att flyget är viktigt. Arlanda har dessutom en underkapacitet för bagagehantering och transfer som det ser ut idag. Och den utbyggnad som var planerad är lagd på is under pandemin. Transfer till och från Stockholm är antingen extremt dyr eller tar väldigt lång tid. När företag och näringsliv ska återstarta Sverige så har vi varken tid eller råd att vänta längre. Fru talman, jag vet att vi inte ska diskutera kommunala frågor här i kammaren, men frågan om Bromma flygplats hänger ihop med det avtal som är gjort mellan staten och Stockholms stad. Regeringen hänvisar dessutom till lokalt bostadsbyggande i sin del av betänkandet, och jag vill ändå bemöta det lite kort. Ja, det behöver byggas fler bostäder i Stockholm. Det är bra för den svenska ekonomin. Det är bra för hela Sverige. Det gör också att Sveriges infrastruktur i sin helhet kommer att bli viktigare i framtiden, när fler människor ska röra sig in och ut från Stockholm. Men att tro att det plötsligt kommer att byggas en massa bostäder i Stockholm bara för att man tar ett förhastat beslut om att lägga ner Bromma flygplats i förtid, det tror jag är lite naivt. I Stockholm så skulle man dessutom till exempel kunna börja bygga bostäder i Norra Kymlinge. Man har redan byggt en tunnelbanelinje dit, men som ligger öde. Därför att Miljöpartiet inte vill bygga bostäder i Nya Kymlinge. Det hade ju varit smartare att göra det där infrastrukturen redan finns än att riva befintlig infrastruktur på Bromma i tron om att det kanske kommer byggas bostäder där. Men det vet vi ju som sagt inte, för det beslutet är inte taget än. Fru talman! Så sent för 2 veckor sedan fick trafikutskottet en dragning av entreprenörer som vill fortsätta att driva Bromma flygplats i egen regi. Samtidigt fortsätter regeringen att hemlighålla Swedavias nedläggningsrapport av affärsmässiga skäl. Det här är lite konstigt. För om Bromma inte anses vara affärsmässigt, men näringslivet anser sig kunna driva det på affärsmässiga grunder, ja, då borde ju inte Swedavias rapport vara hemlig längre. Man skulle nästan kunna tro att regeringen inte vill lägga ner Bromma flygplats på grund av affärsmässiga skäl, utan mer av ideologiska skäl. Och då vore det ju faktiskt ärligare att faktiskt erkänna det. Vi har nu samlat en majoritet här i riksdagen, precis som man ska göra för att få igenom sina beslut, det är det som är demokrati, om att fortsätta utveckla Bromma flygplats. Det är fortsatt viktigt att hela landet ska säkra tillgången till snabba och effektiva kommunikationer till och från Stockholm och Bromma flygplats. Tillsammans med Arlanda fyller detta en viktig funktion för landets flygkapacitet, både nu och i framtiden. Fru talman, jag är ledsen att jag har dragit över tiden redan och jag kommer dra över lite till, men jag ska fatta mig kort. Och det är för att komma in på tredje delen i betänkandet och en av de reservationer som vi moderater har. Och det är kopplat till Arlanda och Bromma-frågan. Det handlar om de regionala flygplatserna runt om i Sverige. Som vi vet är det en pandemi och flyget har mer eller mindre belagts med näringsförbud under denna pandemi. Och de regionala flygplatserna blöder ekonomiskt. Alla de här flygplatserna som fyller en viktig funktion för samhället. Under de senaste åren har vi sett förfärliga skogsbränder runt om i Sverige. Och brandflyget har kommit att spela en avgörande roll för att förödelsen inte ska bli större än den redan har varit. Under pandemin har vi också sett hur ambulansflyget räddar liv dagligen genom sina sjuktransporter. Det är också viktigt att tänka på den beredskap som Sverige behöver i fall av krig och konflikter. Då spelar de regionala flygplatserna en viktig roll när krisen väl är här. Och då fungerar det inte att lägga ner dem i förtid. Vi vill därför att regeringen säkerställer jobb, säkerhet, tillväxt och trygghet runt om i landet. Och vi anser att Swedavia ska ta ett ökat ansvar för de 27 regionala flygplatserna runt om i Sverige. Vi står såklart bakom alla våra reservationer i betänkandet, men idag yrkar jag på reservation nummer 4 om stöd till de regionala flygplatserna. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och på Åsa Konrads anförande har Jens Holm, Vänsterpartiet, och
Dennis Begic, Socialdemokraterna, begärt replik. Och det går först till Jens Holm. Varsågod. Fru talman, Moderaterna brukar ju bekämpa ökade statliga bidrag. Moderaterna är motståndare till höjd a-kassa. Moderaterna är motståndare till höjd sjukersättning för de sjuka. Moderaterna är motståndare till höjda bostadsbidrag för de som behöver hjälp med att betala sin hyra. Det är moderat politik, därför att Moderaterna tycker inte att staten ska betala bidrag, som man brukar säga. Men då det gäller flygsektorn, då tycks det inte finnas några större begränsningar. I våras, för ett år sedan, då beviljade regeringen 3,15 miljarder kronor i bidrag till statliga Swedavia. Och Swedavia är ju det bolag som driver och äger våra 10 statliga flygplatser, varav Bromma är en. Så Bromma har ju fått del av den statliga subventionen. Flygplatserna ska annars stå på sina egna ben, finansiera sin verksamhet med avgifter ifrån flygbolagen. När det inte flygs någonting till och från en flygplats, ja, då har ju Swedavia ingen grund för att finansiera den verksamheten. Och det är därför de har kommit till oss och vädjat om att få avveckla Bromma flygplats. Därför deras bedömning är att flygandet kommer inte att återhämta sig till Bromma flygplats. Så allting kan flyttas över till Arlanda och också ersättas en del med tåg och digitala arbeten. Nu vill Moderaterna att vi till varje pris ska bevara Bromma, även om ingen kommer flyga därifrån i framtiden. Det tycker jag är en märklig hållning. Och det som blir den direkta konsekvensen för Sveriges skattebetalare, det är ju fortsatta statliga subventioner till Bromma flygplats. Så jag vill fråga Moderaterna, har ni gjort en konsekvensanalys av ert förslag till beslut här? Hur mycket mer i form av statliga subventioner ska staten behöva plöja ner till Bromma flygplats för att bevara den så som ni vill? Tack. Tack. Åsa Coenraads, Moderaterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Jens Holm för frågan. Jens Holm har helt rätt i att vi tror på privatisering och marknadslösningar. Däremot så tror jag att infrastruktur är någonting som måste kosta. Det är ett av statens grundläggande fundament för att ett land ska fungera. Och särskilt ett land som Sverige som har så stora avstånd. Vi behöver inte ställa trafikslagen mot varandra. Men vi kan konstatera att flyget är viktigt för Sverige. Därför att det går inte att ta sig med andra transportvägar till och från till exempel huvudstaden utan flyget. Ja, det får kosta. Och det får kosta under en pandemi. Och det har vi visat gång på gång i den här kammaren, att vi har tillsatt extra pengar till olika sektorer som har varit i behov av hjälp. Tittar man lite långsiktigt bortanför pandemin, så har vi ju i trafikutskottet fått förslag där entreprenörer är villiga att ta över driften av Bromma flygplats och göra det på marknadsmässiga grunder, så att Swedavia och staten slipper pumpa in pengar. Så jag vill rikta en fråga tillbaka till Jens Holm. Hur han ställer sig för att privata entreprenörer ska ta över driften av Bromma flygplats, så att staten slipper punga ut med de pengarna. Tack så mycket. Tack för det, Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Svaret på den frågan är nej, därför att det är helt orealistiskt, eftersom flygandet inte kommer att återhämta sig. För det är den bedömning som Swedavia gör, det är den bedömning som Transportstyrelsen gör. Det bara ses omkring. Det digitala arbetet har kommit för att stanna. Man kommer inte fly in, fly out till Stockholm bara för ett eller två möten och sen flyga tillbaka samma dag. Och precis som Åsa Coenraads sa i sitt anförande, att den absoluta merparten av flyget till och från Bromma, det är ju just det inrikesflyget. Och det kan enkelt flyttas över till Arlanda samt ersättas med digitalt arbete och tågresor. Jag svarade på Åsa Coenraads fråga, fru talman. Dessvärre svarade Åsa Coenraads inte på min fråga. Så nu vill jag att Åsa Coenraads har anständigheten och respekten för alla som lyssnar på den här debatten. Svara på den här frågan, Åsa Coenraads. Hur mycket mer i form av statliga subventioner bedömer Moderaterna att staten ska behöva plöja in i Bromma flygplats för att den ska upprätthållas? Tack. Tack för det. Åsa Coenraads, Moderaternas slutreplik. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Jens Holm. Jag tyckte nog att jag svarade på din fråga genom att säga att ja, staten får betala vad det kostar för att behålla en infrastruktur. Jag tror nämligen att det i det stora hela är mer lönsamt att behålla Bromma flygplats, så att vi får ett fungerande näringsliv. Inte bara i Stockholmsregionen utan runt om i Sverige, där vi också har näringslivskluster som man lätt glömmer bort om man är i Stockholm.
Och då kommer det generera mer pengar in till den statliga kassan än vad man betalar ut tillfälligt för att behålla Bromma flygplats under en pandemi. Sen har vi också sagt i vårt tillkännagivande nu att man behöver utreda förutsättningarna för Arlanda flygplats först för att kunna flytta över inrikesflyget innan man lägger ner Bromma flygplats. Vi försöker göra saker och ting i rätt ordning, vilket regeringen inte har gjort vid det här tillfället. Jag tycker det är väldigt tydligt att Jens Holm också konstaterar att det spelar ingen roll om man kan driva det på affärsmässiga grunder eller man kan flytta över flyget någon annanstans. Därför att Jens Holm och Vänsterpartiet vill inte ha något flygande. Där delar ni ju samma åsikter som andra delar av regeringen också gör, att flyget är dåligt som ett transportslag. Och den bilden delar inte vi moderater. Vi tycker att flyget är viktigt. Vi vill ge flyget en framtidstro och vi tror på den teknikutveckling som kan lösa morgondagens problem med klimatet. Och Bromma kan spela en stor roll för den klimatdelen. Vi kommer senare idag i den här debatten säkert höra mycket mer om de fantastiska möjligheterna som finns med alternativa flygplan, med elbränsle och med vätgas och liknande, som kan göra korta flygresor mycket mer klimatsmarta än att bygga till exempel dyra och miljödåliga höghastighetståg. Tack så mycket, fru talman. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Dennis Begic, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till Åsa Konradsson. Åsa i sitt anförande säger, ledamot Konradsson säger i sitt anförande att det kanske kommer att ta 10 år innan flyget återhämtar sig. Framförallt kanske handlar det också om det nationella flyget. För jag sa också att många företag nu väljer att inte flyga utan använda digitala tjänster. Och då menar Moderaterna att flyget kommer att vara på samma nivå rätt så snabbt och att Bromma kommer att spela otroligt viktigt roll för det nationella flygande. Om nu alla bedömare tillsammans med Swedavia, Handelskammare, Svenskt Näringsliv, Ericsson, ABB etc. etc. gör bedömning att vi kommer förmodligen minska vår flygande med cirka 50% eller vår resande med 50%. Vad är det som säger att de kommer då att öka sitt resande just i Bromma och inte till Arlanda? Så min fråga blir egentligen, tror Moderaterna att flygande på Bromma kommer att bli större efter pandemin? Om det skulle ta 10 år att återhämta sig, då är vi i 2032, vilket ger oss bara 6 år till innan Bromma ska avvecklas. Vem ska betala för den flygande i så fall som inte kommer att ske på Bromma? Tack. Åsa Konrads, Moderaterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Dennis Begic för frågorna. Jag tyckte det var lite lurigt, jag förstod inte riktigt, så du får rätta mig om jag inte svarar på din fråga här nu. Men jag och Moderaterna har inte den spåkula som regeringen har i att bedöma framtiden för resande. Däremot så kan vi titta på de prognoser som bland annat Handelskammaren här i Stockholm har presenterat, som Swedavia har presenterat, som WWF har presenterat och som privata entreprenörer har presenterat för oss i trafikutskottet. Det är samma dragning som både Dennis Begic och jag har hört samtidigt. Och där vet vi att man tror att resandet sakta kommer återhämta sig. Men vad som händer i en längre framtid, det vet vi inte alls. Däremot så tror jag att den här pandemin har lärt oss att jobba mer hemifrån och jobba mer digitalt. Men jag tror inte att vi kommer resa mindre. Ju längre pandemin håller på, desto mer sugna blir vi på att faktiskt träffas fysiskt. Och jag tror att resandet till Bromma på sikt kommer kunna öka. Därför att man vill ha sina företag runt om i Sverige. Har vi dessutom privata entreprenörer som är villiga att ta över och drifta Bromma flygplats, så behöver det dessutom inte bekosta staten någonting. Utan Swedavia kan lägga pengarna på att utveckla till exempel Arlanda på sikt. Som behövs oavsett om vi flyttar över inrikesflyget från Bromma dit eller inte. Min fråga tillbaka till Dennis Begic utifrån det beslutet som ändå regeringen har tagit om att förtidsavveckla Bromma är: hur går planeringen med ytterligare en rullbana på Arlanda? Hur ser det upp med upphandlingen av A-trains för att kunna åka transfer till och från Stockholm på ett snabbt
effektivt och billigt sätt för företagen så att vi fortfarande kan behålla ett blomstrande näringsliv runt om i Sverige. Tack så mycket. Tack så mycket, Dennis Begic, Socialdemokraterna, varsågod. Tack så mycket. Och som ledamot Konradsson sa så är det ingen som har spåkula, utan vi måste ju lyssna på vad som sägs runt om i Sverige och runt om i världen. Och det är minskat flygande oavsett vem du pratar med. Och affärsflygande i synnerhet kommer att minska kraftigt, vilket Bromma egentligen lever på idag. Och min oro är egentligen att Arlanda kommer inte att kunna utvecklas för att vara den flygplatsen i Norden som är nummer ett. Utan det kommer att ligga, den flygplatsen kommer att ligga i ett annat land. Och då är jag orolig för svensk näringsliv och jag är orolig för de företag som kanske vi mister för ett annat huvudstad i Norden. För att vi inte har en flygplats som har direktlinjer mot USA, mot Asien eller vart någonstans i världen vi behöver. Så för mig är det avgörande att Arlanda utvecklas. Vilka behov Arlanda har, det måste Swedavia komma till regeringen, komma till riksdagen och säga det här och det här. Och hittills har de sagt att det behövs ingenting just nu. Vi kan svälja hela Bromma direkt. Men jag håller med Åsa Coenraads att kollektivtrafiket i Arlanda är under all kritik. Och det kan jag säga att Moderaterna valde att låta Arlanda Express fortsätta som den fortsätter istället. Och så nu har vi ett läge där ingen av operatörerna vill åka på Arlanda Expressbana för det är alldeles för dyrt. Istället så bygger Swedavia mer och mer av parkeringsplatser. Så därför är min fråga, tycker också Moderaterna att Arlanda ska vara Nordens nummer ett flygplats? Eller ska vi ha två flygplatser i Stockholm där man får åka emellan när man ska ansluta till ett flyg utomlands? Tack. Tack så mycket, Åsa Coenraads, Moderaterna. Varsågod. Slutreplik. Tack så mycket, fru talman. Moderaterna tycker att Arlanda ska bli Nordens ledande flygplats. Men vi tycker också att Bromma flygplats ska vara en citynära, effektiv och snabb flygplats för framförallt inrikesflyget. Och vem som reser med inrikesflyget, det lägger vi oss inte i. Men vi kan konstatera att det är affärsflyget som dominerar på Bromma flygplats. Jag tycker att det är lite dimmigt i Socialdemokraternas spåkula för framtiden. Det finns nämligen ett problem med den utbyggnation av Arlanda som Socialdemokraterna talar sig varma för. Och det är att Socialdemokraterna sitter i knät på Miljöpartiet. Och Miljöpartiet vill inte bygga ut Arlanda flygplats. Det är för att man driver en flygfientlig politik från regeringens sida. Det här blir ett problem när flygdestinationer väljer att inte flyga till Arlanda idag utan man väljer andra nordiska länder. Vi har redan tappat flera destinationer i Sverige därför att flygbolagen och näringslivet inte vågar lita på regeringens politik i framtiden. Jag tycker det här är tråkigt. Sverige förtjänar någonting bättre. Sverige förtjänar en ny regering som tror på framtiden, som tror på teknikutvecklingen och tror på flyget som helhet. Tack så mycket, fru talman. Tack för det. Då var även det replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är David Perez, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Jag vill börja med att säga att Sverigedemokraterna ställer sig självklart bakom samtliga reservationer i betänkandet. Men för att spara tid vid voteringen så yrkar jag på reservation 5. Gällande regeringens proposition om miljöstyrande start- och landningsavgifter säger vi från Sverigedemokraterna tydligt nej till ett sådant förslag. Under det senaste året har ju flyget påverkats oerhört negativt till följd av alla nationella och internationella restriktioner. Och vi ser ju gärna till att flyget ska kunna återhämta sig och att det ska vara prioriterat.
Flyget har redan idag liknande regelverk på internationell nivå, EU-nivå, och behöver inte ännu något förslag som skulle försvåra sin situation. Det här förslaget riskerar ju också att göra det svårare för små regionala aktörer och även fraktflyget som idag tyvärr är beroende av äldre flygplanstyper. Men det här förslaget skulle ju samtidigt inte göra att de tas ur drift. De skulle bara flyga till andra destinationer. Det vore oklokt, anser vi, att vi vore första och enda land som skulle införa ett sådant system. Och ser hellre att motsvarande avgiftssystem införs på bred front, kanske inom EU eller internationellt. Att alla får samma spelregler. Resultatet av propositionen blir ju som sagt att de bara trafikerar andra destinationer. Och det skulle inte påverka de globala utsläppen. Flyget står inför en omfattande återhämtning samtidigt som det står inför en omställning. Så gott som över ett par månader förlorade flyget sitt kundunderlag. Anställda slutade ha ett jobb att gå till. Bolagen slutade få kunder. Och detta slog självfallet hårt mot flygbolagen, men även mot det jobb som finns runt omkring. Markpersonal, service, hotell, administration, butiker, turism. Ja, listan kan göras lång. Flygplatser är och förblir en viktig del av svensk infrastruktur. Sverigedemokraterna värnar och vill utveckla systemet med beredskapsflygplatser som spelat en väldigt viktig roll som vi har hört här från talarstolen och inte minst under pandemin. Det utför idag flera viktiga insatser. Ambulanstransport, sjöräddning, fjällräddning, brandspaning är bara några exempel. Vidare så föreslår vi även att regionala flygplatser som idag gör det möjligt för företag, myndigheter och annan samhällsviktig service fungerar runt om i vårt land, att de ska ges ett tydligare stöd. Flyget till dessa destinationer gör det dessutom möjligt att knyta samman stad och landsbygd, och det ska vi ju alla verka för och vara glada för. Men på senare tid så har ju staten tyvärr inte tagit ett helhetsansvar i den här frågan, och man har valt att avyttra flera flygplatser. Samtidigt så har man lagt över ansvaret på flera av Sveriges regioner och kommuner som går på knäna för att hålla dem här igång. Sverigedemokraterna vill verka för att ha en fungerande infrastruktur i hela landet och förordar därför att ett utökat och förutsägbart driftsstöd behöver utredas. När branschen ännu inte tagit sig ur denna kris så kom regeringen med beskedet att Bromma flygplats skulle läggas ner. Och det är glädjande att vi från utskottet här lyckades stoppa det här förslaget, eller åtminstone rikta tillkännagivande. Det här förslaget riskerar att slå hårt mot Stockholm men även resten av landet. Regeringen struntade blankt i att man knappt 5 år tidigare hade riktat ett tillkännagivande att Bromma flygplats skulle vidareutvecklas. 5 år är inte särskilt lång tid när vi talar om infrastruktur. Och jag tycker att man borde hörsammat vad den politiska oppositionen sa redan då. Syftet bakom den här nedläggningen har vi fått höra att det framförallt finns andra flygplatser såsom Arlanda som har kapacitet att ta hand om resunderlaget och att resandet minskat. Flyget står som sagt inför en omställning, men att utgå från att det kommer att minska, det tror vi är fel. Innan vi ens ska tänka tanken om en nedläggning bör vi se till att bygga ut Arlanda. Det vore prioriterat oavsett besked. Experter slår fast att Arlanda på sikt även kommer behöva ytterligare en rullbana om vi på allvar ska verka för en teknikutveckling för flyget och välkomna elflyget på riktigt. Bromma flygplats med sitt stadsnära läge innebär en unik möjlighet för att knyta resten av landet närmare huvudstaden. Dessutom är det ett alternativ som stadsnära hubb för den kommande utvecklingen kring elflyg. Vidare skulle det vara ett slöseri om vi inte utnyttjade flygplatsen och dess infrastruktur till dess att den behöver förnyas. Först då bör vi fundera kring vilka alternativ som står för dörren. En nedläggning görs ju inte på en handvändning och marken kommer dessutom behöva saneras innan vi kan bruka den på nytt. Avslutningsvis tror vi att en framtida satsning på elflyg görs bäst i samarbete med våra nordiska grannländer. Det görs ju redan till viss del idag, men det krävs en gemensam ambition
och ett gemensamt krafttag på nationell nivå för att skapa en infrastruktur som långsiktigt bidrar till att elflygplan kan utvecklas. Fru talman, Sverigedemokraterna kommer fortsätta att värna om flyget som är och förblir en viktig del av svensk infrastruktur. Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet till Mikael Larsson, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, en fungerande transportinfrastruktur där flyget är en självklarhet är viktigt för hela landet. Idag debatterar vi betänkandet om luftfartsfrågor och Centerpartiets ingångar är följande. De regionala flygplatserna har stor betydelse som noder för person- och godstransporter och den knyter samman Sverige för alla människor som ska resa. Flyget har en viktig roll i transportsystemet och behövs i likhet med vägar, järnväg, sjöfart och IT. De regionala flygplatserna är även betydelsefulla för trafiken till och från Swedavias flygplatser, men också för att skapa tillräcklig tillgänglighet i de delar av landet som ligger en bit ifrån stambanestrukturen och där restiderna annars blir helt orimliga. Centerpartiet, vi vill vidare peka på att landets 30-tal regionala flygplatser har stor betydelse för den svenska besöksnäringens möjligheter att växa utanför storstadskärnorna. Dessa flygplatser ägs i regel av de kommuner och regioner där de ligger och under många år brottas med ekonomiska problem och riskerar därför nedläggning. Vi vill att staten i större utsträckning ska gå in med ekonomiska garantier och se till så att verksamheten fungerar. Vi har likt många andra kunnat se denna diskussion har blivit än mer relevant efter att coronapandemin som slog hårt mot flygtrafiken och därmed att intäkterna till de regionala flygplatserna minskade. Centerpartiet vill därmed framhålla behovet av att säkerställa de regionala flygplatserna i syfte att också framgent vara noder för att utveckla besöksnäring och näringsliv i hela landet. Vi vill även understryka vikten av att staten skapar en långsiktig hållbara driftsförutsättningar för de regionala icke-statliga flygplatserna. Sveriges stora avstånd gör att vi är helt beroende av ett fungerande flyg och att möjligheterna för näringslivet att lätt kunna ta sig till och från destinationer inom landet och ut i världen. De regionala flygplatserna binder samman Sverige, skapar arbetstillfällen och ökar möjligheterna för turism i hela landet. När EU-kommissionen tidigare har genomfört granskningar av en rad regionala flygplatser som erhåller statsstöd har det rått osäkerhet kring hur framtiden ska se ut för dessa. Mot denna bakgrund anser Centerpartiet att Swedavias vinstdelningsmodell bör utredas i syfte att stärka driftsäkerheten för de regionala flygplatserna. Fru talman! Under normal verksamhet kan sådana viktiga system som trafikledning och säkerhetsverksamhet finansieras genom de avgifter som tas ut för passagerar- och godstrafik via flygbolagen. Vi kan dessvärre konstatera att dessa intäkter faller i princip till noll i just det som vi är inne i nu, en kris. Eftersom säkerhet är helt grundläggande kommer flyget inte kunna starta upp fullt ut om inte dessa system är finansierade. Centerpartiet anser därför att staten bör ta ett större ansvar för att säkerställa att dessa system underhålls och driftas även om flygtrafiken är väldigt svag. För de statliga flygplatserna menar vi att detta innebär att Swedavia bör bemyndigas i detta avseende. Och även när det gäller det 30-tal regionala flygplatserna så måste staten kunna gå in och via ekonomiska garantier säkerställa att just den här verksamheten kan fortsätta fungera. Även under en kris och kanske i synnerhet då måste landets finmaskiga flygplatsnätverk fungera och kunna bedriva en säker operativ verksamhet.
Exakt hur detta ska gå till anser Centerpartiet behöva utredas. Mot denna bakgrund anser vi att flygets egenfinansiering av trafikavgifter i tider när flygtrafiken ligger nere som följd av myndighetsföreskrifter ska ses över så att staten tar större del av just dessa avgifter. Vi vill vidare framhålla behovet av att säkerställa de regionala flygplatsernas funktionalitet och robusthet avseende samhällskritiska funktioner även när ordinarie flygtrafik ligger nere som just nu i händelse av kris. Fru talman, utsläppen från flyget både ska och måste minska. Men det är oerhört viktigt att trycka på och understryka att det är principen att jaga utsläppen och inte transporterna. Och detta gäller också självklart för flyget. Det behövs en hållbar omställning av flygsektorn. För att höja omställningstempot i flygbranschen anser Centerpartiet att det behövs åtgärder för att öka användningen av biobränsle. Och för att underlätta omställningen krävs att staten tar sitt ansvar och bidrar. Vi vill därför se mer forskning för en grön omställning av flyget. Till exempel kring tekniska lösningar för att ställa om och effektivisera flygsektorn. Centerpartiet anser vidare att Norden bör vara det ledande när det gäller fossilfritt flyg. Flera av de nordiska länderna har redan höga ambitioner när det gäller fossilfritt resande, och detta bör tas tillvara och utvecklas med gemensamma ansträngningar. Fru talman, elflyget har stor bäring på frågan om tillgänglighet i hela landet. Med mindre eldrivna flygplan kommer nya resrutter att uppstå som inte varit aktuella med den traditionella flygplansflottan. Detta ger förutsättningar för att göra Sverige mer tillgängligt och också utveckla landsbygden. Vidare måste miljö- och klimatpåverkan från flyget minska för att bidra till Sveriges nationella klimatmål och internationella åtaganden utan att riskera tillgänglighetsmålet. Centerpartiet vill därför underlätta introduktionen av elflyg i Sverige. En snabb teknikutveckling sker just nu inom luftfarten där el- och hybridflyg kommer att finnas på marknaden inom några år. Vi anser dock att det krävs en större statligt engagemang för att ta tillvara elflygets fulla potential. I den flygstrategi som regeringen antog 2017 behandlas elflyg endast summariskt. Vidare saknar Sverige i dagsläget ett politiskt mål för elflyg, vilket vore önskvärt för att accelerera omställningen inom just detta. Centerpartiet anser att alla flygresor från Sveriges flygplatser ska ske fossilfritt senast år 2040. Det är i detta syfte också angeläget att främja innovation på området, som exempelvis ELISE, elektrisk lufttransport i Sverige. För att Sverige inte ska tappa ytterligare mark krävs att regeringen just nu agerar. Därmed anser Centerpartiet att Sverige bör införa en nationell elflygstrategi. Fru talman, en stor fråga som rör detta betänkandet och som har präglat media sista tiden, det är just frågan om Bromma flygplats. Ett välfungerande flyg i hela Sverige kräver också infrastruktur i form av flygplatser. Bromma flygplats fyller idag en viktig funktion för att hålla ihop inrikesflyget. Innan pandemin var Bromma navet i landets största inrikesflyg. Flyget har drabbats hårt av coronapandemin. Att veta hur flygandet kommer att se ut efter att samhället åter öppnats upp är det svårt att säga just nu. Att då just nu välja att stänga ner Bromma är oklokt och på just det sättet som regeringen presenterade det på den 21 april. Ska Bromma inte längre användas för det kommersiella linjeflyget så återstår likväl många verksamheter på Bromma som behövs, och flera viktiga delar får svar. Får all trafik plats på Arlanda? Behöver Arlanda byggas ut? Samhällsviktigt flyg? Hur gör vi med det och säkerställer vi detta? Elflyget är på frammarsch. Kan Bromma användas till en nod för elflyget? Vad händer med Arlandas kapacitet när flygplan i olika fartregister blandas i långt större utsträckning än idag? Det är som sagt många frågor som inte är besvarade. Att stänga en flygplats, oavsett var det är någonstans, det gör man inte över en natt. Vi är i behov av en fungerande infrastruktur i hela landet, och just nu så är Bromma en viktig del i det nätet som finns. Om det är så om 10 år, det får framtiden invänta och se. Beslut ska fattas i rätt ordning och många frågor återstår fortfarande att få svar på.
Att då gå ut och säga att Bromma ska läggas ner nu är oansvarigt. Centerpartiet står därför bakom det tillkännagivandet som finns angående Bromma i dagens betänkande om luftfart. Avslutningsvis, fru talman, så vill jag yrka bifall till Centerpartiets reservation nummer 6. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Då går ordet till Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. På så här en av årets alla viktiga infrastrukturdebatter vågar påstå att vi är ett av de absolut mest spännande utskottet i riksdagen som jobbar med frågor som berör hela riket, påverkar oss varje dag i hela vardagen. Fru talman, Sverige är ett av Europas största länder till ytan. Det gör att vi är beroende av god infrastruktur i hela landet oavsett om det handlar om väg, järnväg, sjöfart eller flyg. Kristdemokraterna anser att vi ska utveckla flyget och att vi ska hitta gemensamma infrastrukturlösningar där man kan kombinera exempelvis flyg och järnväg för att skapa snabba och goda kommunikationer. Flyget fyller olika funktioner i olika delar av landet. På en del orter är flyget ett snabbt sätt att ta sig till och från Stockholm för att delta i ett affärsmöte. I andra delar av landet är flyget en del av näringslivets direkta kommunikation med andra länders näringsliv. Flyget fungerar också som kollektivtrafik för människor som vill flyga vidare till en annan ort eller träffa släkt och vänner i andra delar av landet. Till detta kommer allt samhällsviktigt flyg som betjänar samhället med sjuktransporter, vid bränder, polisövervakning, kustbevakning med mera. Flyget är en viktig del av vår nationella infrastruktur. Fru talman, för att utveckla flyget över tid anser vi att man ska se över hur vi finansierar den infrastruktur som betjänar våra flygbolag. Dagens lösning där kommuner och regioner finansierar de mindre flygplatserna samtidigt som staten via Swedavia hanterar de större flygplatserna har skapat en del problem. Då det enbart är de statliga delen som tjänar pengar samtidigt som de kommunala och regionala flygplatserna ofta går med förlust. Vi vill därför se över hur man finansierar framtidens flygplatser. Vi vill också möjliggöra för kommuner och regioner att upphandla trafik som man anser att man behöver för att utveckla det egna näringslivet. Ytterligare vill vi se över hur man kan få fram bättre start- och landningsavgifter som tar hänsyn till framtidens miljöutveckling. Vi anser också att skatter och avgifter i första hand bör förhandlas internationellt då stora delar av flyget går mellan länder och det svenska flyget måste ha samma konkurrensförutsättningar som våra grannländer. Vidare så anser vi att man ska påskynda arbetet avseende ett gemensamt europeiskt luftrum. Fru talman, KD står bakom utskottsinitiativet avseende Bromma och Arlanda. Bromma ska fortsätta vara ett modern flygplats och beslutet om Brommas framtid bör först tas när flyget återhämtar sig och tillförlitliga prognoser kan göras för flygets framtida utveckling. Vi anser också att det måste tas fram en nationell plan för Arlanda samt att det fattas beslut avseende nya miljötillstånd så att vi via Arlanda kan säkerställa tillräcklig flygkapacitet i Stockholmsområdet. Diskussionen om Bromma och Arlanda handlar inte bara om Stockholmsregionen utan det handlar om att hela Sverige ska ha en fungerande infrastruktur. När Arlanda har fått rätt förutsättningar och har förmåga att både hantera inrikes samt utrikesflyg är det möjligt att diskutera Brommas vara eller inte vara. Men att stänga Bromma bara för att tillfredsställa Miljöpartiet, det är inte okej. Fru talman, för oss är det självklart att Arlanda ska utvecklas till en nod för internationellt flyg. Det är därför viktigt att man investerar på Arlanda.
Men det räcker inte med att vi enbart investerar på själva flygplatsen. Vi måste också förbättra infrastrukturen till och från Arlanda. Arlanda är inte bara viktigt för Stockholmsregionen. Om vi utvecklar Arlanda på rätt sätt kommer Arlanda att vara en viktig nod för hela Norden och Baltikum. Fru talman, som västsvensk politiker är jag stolt över att flera av våra företag är med och utvecklar framtidens miljövänliga flyg. Heart Aerospace i Göteborg håller på att utveckla ett elflyg med 19 säten som i första hand kommer att betjäna framtidens inrikesflyg. GKN Aerospace i Trollhättan levererar delar till cirka 90% av alla flygmotorer. För en tid sedan meddelade GKN att man arbetar på att ta fram motordelar som ska fungera i framtidens vätgasflyg. Vi ser också hur flera av våra bränsleproducenter utvecklar nya förnybara flygbränslen. Vår bedömning är att framtidens flyg kommer att vara miljövänligt och att elflyg kommer att dominera inrikesflyget. Vätgas kommer att dominera det europeiska inrikesflyget och olika former av biobränsle kommer att användas för de längre distanserna. Fru talman, denna bränslemix kommer att ge oss alla ett miljövänligt flyg. För oss som kristdemokrater är det inte viktigt att vi bejakar teknikutveckling och att vi bidrar till att framtidens flyg är både miljövänligt och en effektiv kollektivtrafiksystem. Vi känner dock stor oro för att Miljöpartiet via regeringen försvårar denna positiva utveckling som just nu sker. Fru talman, vid sidan av teknikutveckling är det viktigt att vi arbetar internationellt för att flyget ska bli mer miljövänligt. Det här internationella arbetet är rätt i sak. Men förutom att det är rätt i sak kommer det även att på sikt gynna vårt näringsliv och ge jobb i Sverige då vi har flera företag som redan fokuserar på att utveckla framtidens miljövänliga flyg. Fru talman, att Jens Holm och Vänsterpartiet inte gillar flyget, det vet vi. Det är därför inte heller förvånande att Jens Holm och Vänsterpartiet vill skatta bort flyget. Vi kristdemokrater tror dock inte på den strategin utan vi tror på teknikutveckling och vi anser att flyget har en viktig funktion i samhället. Ytterligare, fru talman, så har det i kammaren pågått en diskussion om när kommer flyget att vara tillbaka? Hur lång tid tar det? Och vi är flera som har lyssnat på olika föredrag. Vi har lyssnat till delar av näringslivet. Vi har lyssnat till Swedavia. Det som har fascinerat mig när jag har suttit och lyssnat på de här dragningarna är att ingen har lyft blicken högre än Sverige och Europa. Vad är det egentligen som pågår i vår omvärld? Vi ser en ekonomisk utveckling i Sydamerika. Vi ser en ekonomisk utveckling i Afrika. Vi ser en ekonomisk utveckling i Asien. Vi ser hur allt fler människor lämnar fattigdom och går in i den internationella medelklassen. Och det vi vet om internationell medelklass, vilket Rosling, professor tidigare, han har ju gått bort, men som han visade i många av sina undersökningar, det är ju att den internationella medelklassen rör på sig. Det här märker vi om inte annat ibland i migrationsdebatter. Det är lättare att röra sig över större områden. Men det är exakt samma sanning när vi pratar om ekonomi och ekonomisk utveckling. Det kommer vara fler människor i den internationella medelklassen som rör på sig. Man gör affärer, man gifter sig, man möts över både generation, nation och övriga delar av världen. Det pågår alltså en förändring och den har ingen nämnt när man har försökt att diskutera flygets framtid. Fru talman, för egen del tror jag att flyget på precis samma sätt som väg, järnväg, sjöfart kommer fortsätta att öka. Den kommer ha en dipp, men den internationella medelklassen växer och därmed växer handel och därmed växer också resandet. Fru talman, vi kristdemokrater yrkar bifall till det tillkännagivande avseende Bromma och Arlanda. Vi står också bakom alla våra reservationer, men för tids vinning yrkar vi enbart bifall till KD och M:s gemensamma reservation nummer 1.
Sen, fru talman, det är väldigt varmt ute. Det är ett härligt utskott och vi kristdemokrater bjuder alla på tårta efter debatten. Ni är varmt välkomna att dricka kaffe och ta en bit tårta med oss. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och på Magnus Jakobssons anförande har Jens Holm, Vänsterpartiet, och Dennis Begic, Socialdemokraterna, begärt replik. Ordet går först till Jens Holm. Varsågod. Fru talman, jag tycker kanske inte att vi som riksdagsledamöter ska tillskriva varandra olika saker utan att ha grund för det. Magnus Jakobsson sa att jag och Vänsterpartiet inte gillar flyget. Det stämmer inte riktigt, men vi gillar inte flygets utsläpp. Och det är det som måste hanteras. Och det är naivt att tro att flygets utsläpp endast kan minskas med elektrifiering och med biobränslen, som tycks vara Kristdemokraternas svar på det hela. Och att vi vill straffa ut flyget med skatter stämmer inte heller riktigt. Vi tycker att alla transportslag ska bära sina egna utgifter och i synnerhet sin egen miljöbelastning. Och där är ju flyget mest subventionerade av alla. 8 miljarder i svenska subventioner varje år bara till flygets skattebefrielse. Ovanpå det så har vi också momsbefrielse och momsnedsättning för utrikesflyg respektive inrikesflyg. Och nu under pandemin så har vi då sett massiva stödpaket för att rädda flyget. Vissa kan ha varit befogade, andra mindre. Totalt sett 16 miljarder kronor, mer än 7 gånger så mycket som det riktade stödet till järnvägssektorn. Fru talman, det jag skulle vilja fråga Magnus Jakobsson och det rör just subventioner. Det handlar om då Kristdemokraternas förslag om att bevara Bromma. Och då får man ju komma ihåg att Bromma under överskådlig tid inte kommer att kunna finansiera sin egen verksamhet utan kommer att vara beroende av statliga subventioner. Hur mycket är Kristdemokraterna beredda att bidra med till statliga subventioner för att hålla Bromma kvar? För det är precis det som ert förslag handlar om. Tack. Tack för det, Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, det är väldigt svårt att bedöma vad det kommer att bli i kostnader. För ledamoten Holm har helt rätt i att just nu, i detta ögonblick, så är det kostnader att behålla Bromma. Och det var ju precis det jag försökte vara inne på i slutet av mitt anförande. Alla framtidsanalyser säger att det kommer ta olika lång tid innan flyget är återställt. Nu hade jag ju förmånen att befinna mig i den här kammaren, jag befann mig i den här kammaren vid 9/11 och var då flygansvarig för Kristdemokraterna. Och man såg exakt samma effekt där, vilket var helt logiskt. Det skedde ett fruktansvärt angrepp. Flyget internationellt gick ner, men det återhämtade sig förhållandevis snabbt. Det som i teorin skulle kunna tala emot att det återhämtar sig lika snabbt den här gången skulle kunna vara digitaliseringen. Vi vet bara inte hur länge vi som människor upplever att digitaliseringen är en bra lösning. Jag tillhör de som tror att människan i mångt och mycket är en social varelse och man kommer använda digitala lösningar för en del snabba möten. Men i längden kommer nog vi vilja umgås igen. De här mellansamtalen som blir när man tar lite kaffe vid ett möte, det är lika viktigt i näringslivet som i den offentliga sektorn som i det privata familjelivet. Det mellanmänskliga kommer tala för att återhämtningen sker snabbare än vad vi tror. Det är också så, vilket jag försökte peka på i slutet av mitt anförande, vi har nästan bara talat om den inhemska svenska rörelsen, den europeiska rörelsen, men det pågår faktiskt någonting. Det pågår en förändring internationellt. Kina är idag världens största ekonomi. För bara några år sedan var det USA. Alltså det händer grejer utanför vårt område som påverkar även flyget. Så att jag delar helt enkelt inte ledamotens analys om att det här kommer vara en så lång risk. Men det är svårt att bedöma exakt hur länge det är en risk. Tack så mycket, Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod.
Ja, fru talman, jag tackar för Magnus Jakobssons utblick ut i världen. Självklart händer det mycket, men nu är det så att vi pratar Bromma flygplats och mer än 9 av 10 flyg som går till och från Bromma, de flyger och de landar inom Sverige. Det är en flygplats för inrikesflyget och det är nog alla rätt överens om att en stor del av inrikesflyget, de resor som gjordes innan pandemin, kommer inte att behövas efteråt. Och de flygresor som kommer att behövas göras, ja, de kan tas om hand av Arlanda. Det är ju väldigt tydligt i den information som Swedavia har visat oss. Och det är Swedavia som äger och driver både Bromma flygplats och Arlanda. Så därför tycker jag att det är lite märkligt att Magnus Jakobsson och Kristdemokraterna anser sig veta bättre än de som faktiskt arbetar varje dag med dessa flygplatser. Så min fråga till Magnus Jakobsson är, hur kommer det sig att Kristdemokraterna vet bättre än de som arbetar varje dag med både Bromma flygplats och Arlanda flygplats, nämligen Swedavia, att Bromma flygplats inte behövs? Fru talman, tack så mycket, Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna, varsågod. Slut. Fru talman, på den retoriska frågan väljer jag att svara retoriskt att vi vet alltid bättre än vi. Men om vi lämnar det därhen. Återigen, det de andra har sagt, vi har ju suttit på samma möten, det är ju en tidsbedömning. Och en del bedömer att det kommer ta väldigt lång tid, andra bedömer att det kommer ta något kortare tid. Vi har även haft en professor hos oss i utskottet som har konstaterat att infrastruktur alltid växer med 1,5-3% över tid, därför det hänger ihop med hur den allmänna ekonomiska tillväxten är. Och det är just det som är min poäng när jag pekar på den internationella rörelsen. Om ekonomin växer i världen så kommer det påverka ekonomin i Europa, eftersom vi är idag beroende av varandra. Sverige är ett av de mest exportberoende länder i världen, så när ekonomi växer, då växer även den svenska ekonomin. Det leder till inhemska flygrörelser också. Jag är väl medveten om att Bromma så att säga, är framförallt ett inrikesflyg. Sen ska man vara medveten om en annan sak. Den tillkännagivande vi gör. Det är ju en tydlig markering mot i första hand Miljöpartiet som vill stänga Bromma. Och sen vill man helst inte utveckla Arlanda. Med det tillkännagivande vi gör nu så har vi också signalerat att man måste ta beslut om Arlanda innan man går in i Bromma-diskussionen. Det här sätter en otrolig press på regeringen att göra saker i rätt ordning. Och det är framförallt det vi kristdemokrater har pekat på. Vi delar den uppfattning som har lyfts fram av Socialdemokraterna i talarstolen idag, att Arlanda måste utvecklas. Men då kan man inte börja med att stänga Bromma för att sen bromsa Arlanda. Det är det vi har ställt oss bakom det här initiativet för att sätta en tydlig signal att Sveriges riksdag vill ha ett levande, väl fungerande flyg. Och när vi vet hur utvecklingen sker, då kan man eventuellt ta ett framtida beslut om Bromma. Tack så mycket. Därmed var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Dennis Begic, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag först tänkte säga att jag vänder mig mot att vi bara ska se till att Miljöpartiet ska vara nöjd. Som socialdemokrat så tycker jag det är otroligt viktigt att lyssna på det som sägs på de utskott, på de möten där vi träffar företag, näringsliv, facket etc. etc. Och Swedavia har sagt att det är nu man kan stänga Bromma, flytta hela flyget till Arlanda, se till att utveckla Arlanda ytterligare. Och det är ingenting som jag kan ifrågasätta utifrån den diskussionen som Swedavia har gett oss, även innan pandemi. För tittar man på innan pandemi så utvecklades flyget i Sverige åt fel håll, alltså negativt. Det gick ju ner. Jag tror att minskningen var cirka 5% 2019. Ingenting pekade på att det skulle förändras. Sen kan vi ju tro och hoppas absolut att den internationella medelklassen ökar, för det skulle ge bättre levnadsstandard för många människor i världen som behöver. Men här diskuterar vi Bromma. Den 90% av flyget går ju mellan de nationella eller regionala flygplatser. Därför blir min fundering till ledamot Jakobsson. Om nu Swedavia har, och Stockholms handelskammare och några till, säger att vi kan
flytta hela Bromma idag till Arlanda och utveckla. Och alla skulle, all den flyg som finns på Bromma skulle kunna sväljas där för att så småningom titta vad som händer. Tycker inte det att vi som utskott, att vi som riksdagsledamöter har skyldighet att lyssna på vad våra myndigheter säger? Tack. Tack så mycket, Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att det är jätteviktigt att vi lyssnar på vad olika parter säger. Och Swedavia i det här fallet är en part, nämligen de som driver just de här flygplatserna. Sen finns det andra parter, exempelvis de som landar på flygplatserna, som har konstaterat att det finns en del problem med det här. Man har till och med haft problem att få slottider när man har försökt att komma in på Arlanda. Sen är det väl också viktigt att vi refererar till olika organisationer hyfsat lika. Handelskammaren i Stockholm är tydliga med att ja, på sikt kan man nog stänga Bromma, men då måste det ske investeringar i Arlanda. Och det sa inte regeringen vid den presskonferens man hade. Här finns alltså en väldigt tydlig tonskillnad. Det tillkännagivande vi gör idag i utskottet, så sa handelskammaren rent ut, det är ett bra tillkännagivande. Och det var ju inte för att de kanske i första hand försvarade Bromma, utan det är den delen i tillkännagivandet som är så otroligt tydliga med att vi måste utveckla Arlanda om man ska klara både inrikes- och utrikeskapaciteten. Så att svaret på frågan är att vi kristdemokrater delar analysen att just nu har vi ett pandemiläge. Vi vet inte hur snabbt det återhämtar sig. På den inhemska marknaden, och med inhemsk menar jag även europeiska marknaden, så ser vi att återhämtningen troligtvis kommer ta tid. På den något större marknaden så sker andra saker som vi inte ens har fått analyser på. Nämligen den internationella medelklassen växer faktiskt. Det här är något som är positivt när människor går från fattigdom in i medelklass. Går från fattigdom in i bättre välfärd. Men det här påverkar våra handelsmönster. Det här är något som är positivt för Sverige eftersom vi är ett exportberoende land som kommer sälja mer. Men det kommer också resultera i mer rörelser. Och det där är väldigt svårt att bedöma. Så vår bedömning och vårt svar har varit nej, man kan inte stänga Bromma just nu om man inte först har en tydlig strategi med Arlanda, och den saknas hos regeringen. Mycket, tack för det. Dennis Begic, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Alltså alla de som vi har haft på utskottet och alla diskussioner jag har fört både utanför det här kammaren och med andra, så har ju en bedömning som säger att flyget kommer att ta lång tid att återhämta sig. Och när jag pratar med företag så säger de flesta att de kommer inte alls använda flyget i samma utsträckning som tidigare. Tekniken har ju gått oerhört framåt. Man kan titta i början av pandemin när vi började använda Zoom, hur det ser ut idag, hur man kan använda det idag. Så det är för företag som vill vara miljömedvetna, för företag som vill ytterligare spara pengar, är det här en viktig steg för att göra det och också få sina medarbetare faktiskt att må dåligt oavsett vart i världen de är. Så den färdsresande som framförallt hamnar på Bromma kommer inte att se ut. Det gör alla bedömning kring. Därför är min oro att om vi behåller Bromma och har Arlanda samtidigt, att vi inte kunde komma och utveckla Arlanda på det sättet så att det blir ett nav i Norden. Det är det jag vill se. Jag vill se Arlanda som nummer ett plats där man tar sig ut i världen ifrån. Och jag tror att just nu med den tillkännagivande från högerpartierna kommer sätta käppar i hjulet. Swedavia själv har sagt att vi kan göra det här. Vi behöver inte göra många åtgärder för att svälja hela inrikesflyget. Jag tycker att det är viktigt för oss att vi lyssnar på Swedavia och på de experter vi har. Tack så mycket, Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Slutreplik, varsågod. Fru talman, ingen ifrågasätter att det kommer ta tid med återhämtandet. Ingen ifrågasätter att det sker en digitalisering och att fler kommer använda den digitala tekniken. Men det regeringen inte gjorde, det var att vara tydlig med vad man ville med Arlanda. Man har en presskonferens där man glad i hågen signalerar nu stänger vi Bromma. Och så vet vi i den här kammaren, för vi har ju hört debatterna förut, att det finns partier som gärna skattar bort flyget. Trots att flyget rör sig över nationsgränser. Och inte kan jämföras med den inhemska strukturen som rör sig inhemskt.
Och när regeringen då inte svarar på den framtida investeringen på Arlanda, då skapar man en osäkerhet. Fru talman, det är väldigt enkelt för regeringen att skapa trygghet i systemet, att bidra till att Arlanda får nya flyg. Det räcker att man lyssnar till det som riksdagen idag säger, för det finns två sidor i den signalen. Den ena är att stäng inte Bromma innan vi vet hur framtiden ser ut. Och nummer två, kom med tydligt besked om att utveckla Arlanda. Om regeringen kunde komma med tydliga besked på att Arlanda ska bli ett framtida nod, jag är helt övertygad om att fler partier kommer titta på den propositionen med stort intresse. Men hittills har vi bara fått höra stäng, stäng, stäng. Vi är några som säger att flyget är viktigt, flyget behövs och flyget ska utvecklas. Tack fru talman. Tack för det. Då var även det replikskiftet avslutat. Och vi återgår till talarlistan. Nästa talarframförande är Helena Gellerman, Liberalerna. Varsågod. Fru talman, idag debatterar vi luftfartsfrågor och flygets framtid i Sverige. Och jag vill börja med att yrka bifall dels till våra tillkännagivande angående Brommas framtid och dels till Liberalernas reservation nummer 8 om stöd till de regionala flygplatserna. Fru talman, under ett drygt år har vi levt under pandemin. En pandemi som påverkar vårt sätt att leva och att transportera oss. Flygbranschen är hårdast drabbat av alla branscher och Liberalerna har drivit på för att omfattande stödåtgärder för att branschen ska kunna återstarta. Det är viktigt att dessa åtgärder används, inte minst stödet till Luftfartsverket på 900 miljoner som ska täcka intäktsbortfallet på grund av pandemin. Annars riskerar Luftfartsverkets förlorade intäkter att belasta flygoperatörerna och i slutändan flygresenärerna under många år framöver i form av ökade luftfartsavgifter. Det kan resultera i att återstarten av flyget går långsammare och att Sveriges konkurrenskraft minskar. Nu ser det dock ut som att vi börjar närma oss slutet på pandemin, framförallt på grund av vaccinationsprogrammet. Restriktioner tas bort och flygbolagen ser ökande flygbokningar. Prognoser visar hur snabbt flygtrafiken förmodas återhämta sig. Dock är det bara prognoser. Ingen har erfarenhet av den här situationen som vi befinner oss i nu. Eller hur framtidens flygtrafik kommer se ut. Att i flygets värsta krissituation någonsin gå ut som regeringen har gjort och säga att man vill lägga ner Bromma flygplats med hänvisning till det aktuella marknadsläget, alltså hur många flygplan som lyfter från Bromma mitt i en pandemi, det är helt oacceptabelt. Det står dessutom i direkt strid med det beslutet riksdagen fattade 2016 att regeringen bör verka för en fortsatt utveckling av Bromma flygplats. Regeringens svar på det beslutet är att lägga ner Bromma. Dessutom, trots att det de så sent som den 11 mars i år i en skrivelse till riksdagen säger att de ska återkomma till riksdagen med hur de tänker utveckla Bromma. Dessutom tar de beslut om att lägga ner Bromma och därefter utreda konsekvenserna helt bakvänt mot det vanliga arbetssättet. Fru talman, skälet för att utveckla Bromma kvarstår att det är viktigt för hela landet att säkra den framtida tillgången till snabba och effektiva kommunikationer till och från Stockholm. Bromma flygplats fyller tillsammans med Arlanda en viktig roll för flygkapaciteten i hela landet, inte minst som nav för inrikesflyget. Liberalerna anser att man kan fatta beslut om förändringar mitt i en pandemi. Det är extremt svårt att bedöma hur stort behovet av flygplatskapacitet
kommer att vara när flyget väl återhämtar sig. Samtidigt går nu utvecklingen av elflyg för passagerartrafik framåt i snabb takt. Det gör att regionala flygplatser i stadsnära lägen för elflyg kan bli ett klimatsmart alternativ för inrikesresor. Och här kan Bromma spela en viktig roll för elflygets utveckling. Liberalerna har samlat ett stöd här i riksdagen för vårt utskottsinitiativ att det är fel tidpunkt att utreda Brommas framtid och att snabbutredningen ska avbrytas. Den riskerar att hota såväl näringslivet som möjligheten att bo och verka i hela landet. Vi bör istället fokusera flygets återstart. Brommas flygplats behövs för att möjliggöra inrikesflygets uppstart och utveckling efter pandemin. Flygets totala utveckling till och från Stockholm efter pandemin måste dessutom säkras, vilket leder till behov att ta fram en plan för utveckling och utökning av Arlanda flygplats. Först när flyget nått ett normalläge igen och det därmed går att göra tillförlitliga prognoser om flygtrafiken i framtiden kan vi genomföra en utredning om Brommas framtida utveckling. Bromma flygplats ska fortsatt vara en modern flygplats. Fru talman, flygets snabba återstart är väsentlig för att trygga tillgängligheten och svenska företags konkurrenskraft. Här speglar de regionala flygplatserna en avgörande roll. Baserat på flygets svåra ekonomiska läge och de regionala flygplatsernas strategiska betydelse för att binda ihop hela landet, det framtida elflygets behov och landets beredskap, så behöver de regionala flygplatsernas ekonomiska situation klarläggas och en långsiktig och hållbar strategi för att säkerställa de regionala flygplatsernas utveckling och överlevnad tas fram. Jag efterlyser regeringens långsiktiga flygplatsstrategi. På kort sikt är den ekonomiska återhämtningen det största hotet mot flygbranschen. Ur ett längre perspektiv är det flygets påverkan på klimatet vi behöver fokusera och lösa för att behålla fördelarna med flyget. För Liberalerna är det inte flyget i sig som är problemet utan själva utsläppen. Det är där vi måste fokusera våra insatser. Vi tror att det är ett lätt beslut för flygresenärerna i valet mellan att betala några hundralappar extra för biobränsle ställt mot att inte flyga alls. Vi ser positivt på den nyligen beslutade reduktionsplikten för flygbränsle. Vi behöver också satsa på forskning om andra fossila bränslen, till exempel vätgas. Och på sikt behöver även flygets höghöjdseffekter kompenseras. Vi vill även driva på för ett internationellt system med flygbränsleskatt baserat på utsläpp och därmed ersätta dagens biljettskatt på flyget. Samt det positiva till ett system för miljöbaserade start- och landningsavgifter. Vi vill verkligen att flyget tar sitt ansvar för att ställa om. Fru talman, elflyget är jämte biobränslen en viktig möjlighet för att komma till rätta med flygets klimatpåverkan i Sverige och globalt. Området har också, baserat på Sveriges omfattande flygkompetens, en möjlighet att bli en ny industrigren i Sverige. Vi har i Göteborg till exempel Heart Aerospace och i Trollhättan GKN. Där Heart Aerospace utvecklar ett nytt elflygplan som ska kunna ta 19 passagerare. Liberalerna tror på teknikens möjligheter. Elflyget har potential att återgöra flygningar direkt mellan olika regioner lönsamma, vilket samtidigt pekar på betydelsen av mindre flygplatser som komplement till de stora knutpunkterna. Trafikanalys rekommenderar i sin utredning att fler styrmedel övervägs för elflyget och att ett styrmedelspaket liknande det i Norge tas fram för att skynda på introduktionen av elflyget. I det norska programmet finns konkreta tidsatta mål kombinerat med åtgärder inom tre områden. Det är forskning och innovation, riskavlastning vid introduktion av planen på marknaden och stöd till drift.
Liberalerna anser att regeringen bör utveckla ett samarbete med övriga nordiska länder så att just regelverken samordnas för att skapa en gemensam nordisk plattform för elflyg. Det behövs en gemensam ambition att skapa en infrastruktur som långsiktigt bidrar till att elflygplan kan utvecklas och en nordisk marknad med elflyg skapas. Där anser vi att en strategi för att samverka kring elflyg i Norden behöver tas fram. Liberalerna anser också att Sverige ska delta i den gruppering som Storbritannien har tagit initiativ till, som ska ta fram en verktygslåda för lagförändringar för att skynda på användningen av fossila bränslen. Här kan Sveriges erfarenhet göra skillnad och här behöver regeringen ta ett initiativ. Jag vill avslutningsvis, fru talman, återigen poängtera vikten av utskottets tillkännagivande om att Bromma fortsatt ska vara en modern flygplats. Det är viktigt för Sveriges konkurrenskraft och för att man ska kunna bo och leva i hela Sverige. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. På Helena Gellermans anförande har Dennis Begic, Socialdemokraterna, begärt replik. Och du går först till Dennis Begic. Varsågod. Tack, fru talman. Det är faktiskt alltid roligt att lyssna på ledamot Gellerman, för att hon är en sån där teknikoptimism och är alltid med på, oavsett vilket trafikslag det handlar om, så är hon på tårna och ser till att innovationer, tekniken kommer fram på olika sätt. Jag och ledamoten delar nog den entusiasmen kring tekniken, vad som ska hända i framtiden. Och en av de sakerna som ledamot Gellerman nämner, det är att utveckla Bromma flygplats. Och ni nämner att det skulle vara utmärkt att ha Bromma flygplats som en, vad ska man säga, kanske testbädd för elflyg. Varför är det just Bromma som är lämplig för det? Är det inte så att Landvetter i Göteborg kanske är ännu lämpligare? Hart finns ju där. Det pågår spännande projekt i Åre, Östersund. Det pågår spännande projekt på Örebro, det pågår kring autonoma flygplatser. Också på många olika flygplatser i Sverige pågår de här projekten. Vad är det som gör att just Bromma skulle vara det utmärkta valet för att göra de här? För jag tror nämligen inte på det. Jag skulle inte vilja bo nära Bromma, att det är en testbädd för olika flyg när man bor så nära. Man vet ju inte vad som kan hända. Jag tror att de här testbäddarna behöver vara lite utanför stan innan vi är 100% säkra. Så det blir ju min fråga, vad är det som gör att Liberalerna just tror att Bromma är det utmärkta stället att testa olika flygplatstyper? Om man ändå nu vill utveckla Bromma, vad är det man vill utveckla den till? Ska det vara större flygplan? Ska det vara mer flygplan? Ska det vara andra flygplanstyper? Vad är det mer man vill utveckla på Bromma? För den, man får inte glömma att det är några år kvar innan den ska också läggas ner, i vilket fall som helst. Tack så mycket, Helena Gellerman, Liberalerna. Varsågod. Jag får tacka så mycket för frågan, Dennis Begic. Jag håller med om i de diskussioner vi har haft att vi ser väldigt positivt på utvecklingen inom svensk flyg och att det finns en färdplan för att man ska nå fossilfria flyg. När det gäller elflyget specifikt så får vi ju inte i det sammanhanget glömma att när vi pratar om en testbädd för elflyg så innebär det ju att när elflyget börjar flyga på vanliga flygplatser så kommer ju de här flygplanen vara certifierade enligt exakt samma regler som dagens flygplan. Alltså det kommer ju inte släppas ut elflygplan som inte är certifierade och godkända enligt de gängse globala reglerna. När det gäller att testa elflyg så ligger ju Heart Aerospace vid Säve flygplats. Det är en avlyst flygplats som inte har kommersiell trafik. Och där kommer ju de naturligtvis att testa flyget. Men när det väl kommer ut i kommersiell trafik så kommer det ske med certifierade flygplan. Så jag är inte dugg orolig. Och där delar vi inte den oron.
Sen när det gäller att använda just Bromma som för det stadsnära, som en stadsnära flygplats för elflyget, så lämpar den sig väldigt bra eftersom den ligger nära Stockholm, och Stockholm är en destination som väldigt många i hela landet vill komma till av olika orsaker, och även som mellanflyg till att man ska flyga vidare. Just med sin position som en stadsnära flygplats så har den ju också väldigt mycket bostäder runt omkring sig, och därför är det väldigt positivt att använda den för att titta på hur bullernivåer så där går ner med elflyget, och det lämpas också med den korta... Tack för det. Dennis Begic, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman och tack Helena Gellerman. Men alltså i Helenas anförande säger man ju att vi ska inte lägga ner först vi vet hur flyget återhämtar sig. Och det gäller samma sak när det gäller elflyget. Vi vet ju inte när de första kommersiella flygplanen kommer att finnas på plats. 2026 bedömer Heart Aerospace att de kanske har ett flygplan som kan flyga. 2026, det är om 4 år. Det är ju relativt snabbt. Men återhämtningen, säger vissa bedömare, kan ta 10 år. Det kan ta 12 år. Vi börjar hamna i 2032. Vi börjar hamna i 2034. Elflyget kanske är då kommersiellt 2032, 2034. Och vi har bara 4 år kvar av arrende på Bromma i Stockholm. Så då blir ju min fråga, tror man från Liberalerna att det är redan imorgon eller övermorgon eller kanske 2022 som vi kommer att ha kommersiell elflyg från Bromma? Och varför skulle inte den i så fall kunna också resa från Arlanda när Swedavia och alla andra hävdar att det är fullt möjligt att den kapaciteten som idag och har funnits sedan tidigare på Bromma skulle kunna sväljas av Arlanda? Så min fråga blir egentligen, när är normalläget, tror Liberalerna? Är det 2023 eller är det 2033? Tack så mycket, Helena Gellerman, Liberalernas slutreplik. Varsågod. Mm. Tack fru talman och tack Dennis Begic för följdfrågan. När det gäller att bevara Bromma just nu så är det ju en... Vi tror ju på att flyget kommer tillbaks. När det gäller återhämtning efter en kris så har man i princip alltid underskattat takten i återhämtningen. Och vi tror att flyget kommer att återhämta sig i betydligt snabbare takt än många av prognoserna. En av de sakerna som vi har reagerat väldigt starkt på är att Swedavia i sin rapport pratar om att just nu så kan man flytta över kapaciteten. Det är inte så konstigt att man just nu kan flytta över kapaciteten. För just nu så flyger nästan inga från Bromma. Då är det ganska enkelt att flytta över den kapaciteten till Arlanda. Men innan pandemin så sa man att det fanns inte plats för den kapaciteten på Arlanda. Man sa även att Bromma var en lönsam flygplats. Vi tror att flyget kommer tillbaks till Bromma. Att det kommer att öka i snabb takt, och därför så tror vi inte att man kan flytta över kapaciteten, den kapaciteten som kommer att finnas inom 3-4 år. Och det är våran utgångspunkt. Vi tror att om man skulle ta det här beslutet att lägga ner Bromma så kommer man att allvarligt skada flygplatskapaciteten i hela Sverige. Då kommer man inte kunna flyga. Om vi då ska fokusera lite grann runt elflyg och Bromma, så är det ju så att elflyget kommer förmodligen vara mindre. De har behov av en kortare bana, därför passar Bromma väldigt bra. Plus att elflyget kommer att vara mindre flyg, och det kommer bli många fler flyg. Och det gör att kapaciteten på Arlanda kommer inte räcka till. Vi behöver bevara Bromma för framtiden. Tack. Tack för det. Då var även det replikskiftet avslutat. Och vi återgår till talarlistan. Och nästa talare framförande är Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Varsågod.
Tack, fru talman. Först och främst bifall till reservation 3. Låt mig börja med att prata lite om hur, eller de positiva förändringar som regeringen just nu jobbar med kring flygandet. Då är det några saker som jag skulle vilja lyfta särskilt. Flygskatten, en väldigt viktig skatt som bidrar till att dämpa den här efterfrågan på flygande, som ju är väldigt klimatskadligt. En sak som vi jobbar med just nu och som ska fram så snart som möjligt är miljöstyrande landningsavgifter, som också avhandlas i det här betänkandet. Också en viktig åtgärd för att sätta en press på en ganska så långsam bransch när det gäller teknikutveckling. Det tredje är klimatdeklarationer. Att flygbolag ska behöva redovisa hur klimatskadliga deras resor är. Det är inte minst viktigt utifrån ett konsumentperspektiv. Att man ska ha rätt att veta hur mycket man skadar klimatet genom att köpa en resa. Och det sista jag vill nämna det är att vi just nu jobbar inom miljömålsberedningen på uppdrag av regeringen för att titta på dels utsläpp från konsumtionen men också ett specifikt etappmål för minskade utsläpp från flyg. Det arbetet följer jag nära och ser fram emot resultatet. Mer behövs ju naturligtvis, men det här lägger en ganska bra grund som man sen kan arbeta vidare med och skruva på, skruva upp tempot och ambitionsnivån. Låt mig då komma till det som är dagens kanske huvudtema eller huvudämne, Bromma flygplats. Och fru talman, jag vet ärligt talat knappt vart jag ska börja, och jag har nästan börjat ge upp idén om att argumentera logiskt och rationellt i den här frågan, för det verkar inte ha någon effekt tyvärr. Men vi kan väl börja med trenden kring flygande. Och det är väldigt tydlig. Det är så att trenden är att vi flyger mindre. Och det här var en tydlig trend redan innan pandemin, och det är viktigt att komma ihåg det. Den satte igång i samband med att regeringen införde flygskatten och den debatt i samhället som uppstod kring flygskam och liknande, som handlade om hur snabbt planeten riskerar att stekas om vi flyger mer. Och nu är det naturligtvis också en följd av coronapandemin. Framåt då, så är det så att ingen seriös bedömare gör bedömningen att flyget kommer återkomma inom närmsta tiden till tidigare nivåer. Det är nämligen så att det framförallt är affärsflyget som har drabbats och som kommer att inte komma tillbaka på samma nivå. Vi kommer antagligen se en permanent nedgång för affärsflyget. Det är de flesta bedömare överens om. Och det beror ju på att man har fått nytt sätt att organisera sitt arbete i form av digitala möten och liknande. Och då kanske man inte vill ödsla massa tid i onödan genom att flyga. Så det är så det ser ut helt enkelt. De prognoser som finns, om man tittar på Transportstyrelsen, så säger de att först framåt 2027 kommer vi vara tillbaka lite högre, men vi kommer inte ens vara tillbaka i närheten av vad vi var 2019. Och återigen, då var vi redan på en trend neråt. Så att det är så det ligger till helt enkelt. Det här betyder att svenska flygplatser har en för stor kostym. Och en för stor kostym och den ekonomiska skada som det innebär för flygplatserna själva, den kan man åtgärda på två sätt. Antingen om man är lagd åt det hållet, att man pumpar in statliga medel. Då handlar det om stora, stora miljardbelopp som måste in för att hantera den här för stora kostymen. Eller så gör man, liksom, har man en marknadsmässig approach och helt enkelt låter flygplatserna själva hantera situationen, och det kommer få som konsekvens att flyglinjer lägger ner. Det är den direkta konsekvensen av att hantera på det sättet. Och om vi då tar den här frågan kring Bromma och Arlanda då, för att
det smartaste då sättet att hantera det här, givet att man går back så otroligt mycket från de som driver flygplatserna, det är ju naturligtvis att lägga ner Bromma flygplats. Och det tror jag egentligen, om man tänker logiskt och rationellt, så är det det man landar i. Men då är frågan, kan vi då flytta kapaciteten till Arlanda? Och det korta och helt uppenbara svaret egentligen, det är ja. Både under pandemin och pre-pandemin. Och det här vet egentligen ledamöterna som sitter i den här salen. Men eftersom det inte verkar ha gett en effekt, så tar jag det än en gång väldigt pedagogiskt. Arlanda har ett miljötillstånd på 350 000 rörelser per år. 2019, innan pandemin, så hade man 233 000 rörelser. 350 i miljötillståndet. 2019 var man på 233. Det är så det ser ut. Det finns alltså en stor överkapacitet på Arlanda redan idag. Och då kommer någon och säger, ja men på peaktimmen då? När det är som störst tryck på landningsbanorna, då kanske vi inte kommer klara det. Först och främst är ju det resonemanget i grunden märkligt. Varför ska man dimensionera en flygplats efter bara en timme? Det blir ju väldigt en stor överkapacitet på totalen, väldigt kostsamt för det offentliga. Men även om man tittar på peaktimmen, så är vi långt ifrån kapacitetstaket. Som mest kan Arlandas banor hantera 90 rörelser per timme. Aldrig mellan 2016 och 2019 kom vi över 73. Och det här är alltså den timme som har liksom det största trycket av alla timmar under de här åren, så kom vi inte över 73. Alltså, matematiken är väldigt tydlig. Om det är så att ambitionen här är att flytta all kapacitet, så går det helt enkelt att göra. Om det så att säga är ambitionen. Så det som händer nu, fru talman, det är att högern då på väldigt skakig grund och med tillgängligheten och skattebetalarnas pengar som insats obstruerar den här nedläggningen av Bromma flygplats med L, KD och M i spetsen. Och då har jag inte ens kommit in på klimataspekten. Alltså det finns egentligen inga problem här. Alltså det finns, som jag sagt innan, så finns det ju ett Instagramkonto som kallade sig för aningslösa influencer. Och vi måste börja prata om aningslösa politiker. För dels så handlar det ju då återigen om skattebetalarna, och det handlar om hur irrationellt man väljer att liksom formulera sin politik rörande de flygplatser vi har. Men som sagt, även klimatfrågan. Och låt mig avrunda med den och säga saker som jag har sagt många gånger i den här talarstolen. Så jag ska hålla det ganska kort. Men det är nämligen så att svenskar flyger 5 gånger mer än det globala genomsnittet. Och det är inte hållbart. Inte på något sätt hållbart. Nummer 2. Det finns idag ingen teknik som radikalt och på kort sikt kan minska utsläppen från flyg. De här 2 sanningarna leder oss till slutsatsen att antingen väljer man att ha en fullständigt urvattnad och dålig flygpolitik, men då måste man säga hej då till Parisavtalet. Eller så väljer man att agera och driva på för politik som dels ställer om flygflottan och flygbranschen, men också minskar flygandet. Tack! Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts dels av Jens Holm, Vänsterpartiet, dels Mikael Larsson, Centerpartiet. Ordet för replik går då först till Jens Holm. Varsågod. Fru talman, jag vill tacka Lorentz Tovatt för anförandet. Jag instämmer i så gott som allt. Nu skulle jag vilja fråga Lorentz Tovatt om det särskilda yttrande som Miljöpartiet har skrivit tillsammans med Socialdemokraterna. Och på sidan 105 så lägger man då ut texten om förutsättningar för att avveckla Bromma flygplats. Och då skriver man att det är en, nu citerar jag, det är en grundläggande förutsättning att Arlanda
Airport får långsiktiga förutsättningar att utvecklas i takt med marknadens utveckling. Och på annan plats så står det liknande att en grundläggande förutsättning att Arlanda ska utvecklas i takt med marknadens och samhällets behov. Så i det här särskilda yttrandet så står det då att Arlanda flygplats ska utvecklas och att den ska utvecklas i takt med både marknaden och samhället. Så min fråga till Lorenz Tovatt är helt enkelt, ska Arlanda flygplats få expandera? På vilket sätt? Vad betyder de här formuleringarna om att Arlanda ska utvecklas i takt med marknaden? Tack! Tack för det. Lorenz Tovatt, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Jens Holm, för frågeställningen. Ja, men de där formuleringarna kan man tolka på lite olika sätt. Om jag ska bara ta min tolkning då, så är det så att när man säger att en flygplats ska utvecklas så ser jag framför mig att den ska ha mer biobränsle. Den ska ha möjlighet till att ladda flygplan som ska gå elektriskt och så vidare. Men även om det är så att man ser framför sig en så att säga, utbyggnad med hänsyn till kapacitet. Så jag tänkte säga det i mitt anförande, jag hann inte riktigt med det. Men om man tittar på prognoserna framåt och sådär, så är vi inte i närheten av att slå i taket för Arlanda, även om Bromma läggs ner, förrän 2050-2060 någonstans. Och det gör ju att jag landar i den för mig självklara slutsatsen att i form av rullbanor så är det helt meningslöst att bygga ut Arlanda. Jag tycker det är dumt, framförallt, eller både ekonomiskt men framförallt för klimatet. Så att, för mig är utveckling just omställning, elektrifiering, biobränsle, hållbara biobränslen och så vidare. Så att det är den typen av expansion jag ser framför mig, inte i form av ny rullbana. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, fru talman. Jag tycker att det blir lite symptomatiskt då Lorenz Tovatt i sitt svar säger att ja, det här kan man tolka på många olika sätt. Jag menar, det är Lorenz Tovatts egen text. Det är Miljöpartiets text. Visserligen tillsammans med ett annat parti, Socialdemokraterna, men nog kan man ändå få avkräva en riksdagsledamot att det som är skrivet, det är det som betyder. Så nu väljer jag att tolka Lorenz Tovatt välvilligt här, att Miljöpartiet och regeringen kommer inte att driva på för det som Arlandas expansion i den meningen att Arlanda ska expandera med fler flygrörelser och ytterst med en ny rullbana. När jag läste den här texten så ja, det väckte en hel del frågor. Men om utvecklingen betyder elektrifiering och modernisering och så i största allmänhet så har vi i Vänsterpartiet inget emot det. Men jag undrar ju ifall att Socialdemokraterna är av samma uppfattning som Miljöpartiet. Vad tror Lorenz Tovatt? Tack. Slutreplik. Lorenz Tovatt, Miljöpartiet. Tack, fru talman. Tack, Jens Holm, för replikskiftet. Ja, alltså, jag ska inte stå och recensera andra partier. Jag kan försöka däremot ge en bild av vad regeringen har kommunicerat. Och det man säger är att man ser goda förutsättningar för att lägga ner Bromma nu. Sen har man också sagt att man inte ser ett behov av ny rullbanekapacitet på Arlanda närmsta tiden. Så att det är ju det man har kommunicerat. Och man valde ju dessutom att inte lägga fram färdplan Arlanda i det skick som det var i. Vi får se om det kommer läggas en sån plan, men i det skicket så la man inte fram det. Och ja, jag tror, det kan man säkert tolka in saker i det. Så jag delar nog regeringens bedömning i det avseendet att vi helt enkelt inte behöver mer rullbanekapacitet på Arlanda närmsta tiden. Och om du frågar mig och mitt parti så tror jag att det raka svaret är att vi aldrig kommer behöva en mer rullbanekapacitet på Arlanda. Framförallt med tanke på klimatet och att vi inte kan missa Parisavtalet, vilket vi kommer göra om andra partier i den här kammaren får bestämma. Tack! Tack för det, och då var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går då till Mikael Larsson, Centerpartiet. Varsågod.
talman. Jag skulle vilja börja med att tacka Lorenz Tovatt för hans anförande. Och utifrån det så var det ändå några saker som jag kände att jag skulle vilja ha lite förtydligande på från ledamoten. Och det rör ju, vi vet ju framförallt att som sagt, vi är inne i en pandemi, det är färre som reser med flyget, men det ser vi ju även med andra transportmedel. Det kanske färre som väljer att nyttja åka buss. Vi ser här att tunnelbanan minskar. Man ser att det är färre som åker med kollektivtrafik och järnväg också. Och när man då säger att vi har en kanske för stor kostym när det gäller flyget, så är vi ju det även likadant. Kanske då skulle man ju kunna dra det så långt att säga att ja, då har vi för mycket järnväg och för mycket väg också, att vi inte ska satsa på någon form av infrastruktur alls bara för att vi just nu är inne i en pandemi. Jag tror att flyget är viktigt framöver också, likt väl som att det är viktigt att vi bygger ut med nya stambanor för att knyta ihop landet. Att det är viktigt att vi satsar på det finmaskiga vägnätet på landsbygden. Och att vi verkligen ser infrastrukturen, alla fem transportslag, och där räknar jag också med IT som en helhet. Och när ledamoten sa att vi har en för stor kostym, så bör jag tänka på just de regionala flygplatserna som en viktig del för att knyta ihop Sverige, för att knyta ihop besöksnäringen, näringslivet och allting. Så jag skulle vilja fråga ledamoten lite grann MP-syn på de regionala flygplatserna och om man tycker att de är viktiga för att knyta ihop hela Sverige. Tack. Tack för det. Då går ordet till Lorenz Tovatt, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Mikael Larsson, för frågorna. Om vi börjar med de regionala flygplatserna så skulle jag säga så här. Vissa av de regionala flygplatserna har ett helt uppenbart samhällsvärde. De bidrar till tillgänglighet, men inte minst beredskap. Sen finns det regionala flygplatser som inte har det. Det är ju de som ligger väldigt nära andra flygplatser och som ligger nära, eller som har väldigt bra järnvägsförbindelser. Så de tycker jag får klara sig själva i den här situationen. Västerås flygplats, bara för att nämna en, som helt uppenbart inte behövs utifrån ett samhällsperspektiv. Men staten borde kanske då renodla sitt ansvar och se, men vilka flygplatser är det vi verkligen behöver, och se till att de klarar sig bra, medan andra då får klara sig på egen hand. Sen vill jag bara påpeka en skillnad mellan mig och Mikael Larsson, som jag tror kanske rent av är ideologisk. För det här med för stor kostym, det är ju så här att frågan är ju, vad vill man framåt? Alltså, och då är ju klimatfrågan väldigt viktig för oss miljöpartister. Då är frågan, Mikael Larsson nämnde det också i sitt anförande, att man ska inte ställa trafikslag mot varandra, eller man ska jaga utsläppen, inte fordonen och så vidare. Och då måste jag ändå säga att i min värld så måste vi ställa trafikslag mot varandra. Därför att vissa trafikslag är bättre än andra. Det är helt uppenbart att järnväg alltid kommer att vara ett mer hållbart alternativ än flyg. Och det är rent fysiologiska skäl till det. Liksom fysikens lagar säger att det kommer vara mer hållbart att transportera sig på marken och med järnväg. Jag tror att det är en skillnad. Att jag säger att jo, vi ska visst ställa trafikslag mot varandra. Vi ska välja det trafikslaget som är bäst för klimatet och för kapaciteten och så vidare. Och där landar vi nog kanske delvis i olika slutsatser. Tack. Tack för det. Slutreplik, Mikael Larsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Jag tror att samtliga transportslag kommer att behövas i framtiden, och det är väl bara att titta på, som flera av ledamöterna tidigare har varit inne på, att det som driver utveckling framåt är innovation och teknikutveckling och tekniska lösningar. Det vill bara titta på, gå 150 år tillbaka i tiden, vilket bränsle tågen gick på då, men den utvecklingen som har skett där. Likaväl är det ju så på fordonsflottan, bilar, lastbilar, bussar också, att där sker innovation, teknikutveckling, så att man tar sig fram mer miljövänligt. Och liknande ser vi ju även att vi vill genomföra när det gäller flyget också. Och jag vill ändå koppla på att jag tror det är viktigt att man behöver se infrastrukturen och se det som en helhet och tänka dörr till dörr-tänkandet. Att när du åker hemifrån kanske du börjar
på en cykel för att ta dig till en större järnvägsstation eller att du börjar hemifrån med en bil för att ta dig till en flygplats för att sedan komma någonstans i Sverige och fortsätta med buss. Så att man verkligen ser helheten och också att man ser att det hänger ihop samtliga transportslag som vi har. Och när ledamot Lorentz Tovatt från Miljöpartiet nämner att en del flygplatser kan ses som samhällsviktiga, skulle vilja ha ett lite grann förtydligande vad man menar med samhällsviktiga. För jag ser ju att många av exempelvis de regionala flygplatserna, men även de statliga som finns i Swedavias regi, fyller en viktig funktion både utifrån näringslivet, den fyller en viktig funktion utifrån besöksnäringen. Den fyller alltså en viktig del om du bara ska ge dig ut på vilken resa som helst egentligen. Så att jag skulle vilja ha lite grann mer förtydligande där från ledamoten vad han anser och kanske säger till många av de här som verkligen måste använda flyget dagligdags för att resa ut på diverse möten. Tack. Tack för det. Slutreplik. Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Tack fru talman. Ja, men låt oss ta då Västerås som exempel. Där ju tyvärr Centerpartiet var med och drev fram den här folkomröstningen som sen man ställde sig på den sidan som ville bevara Västerås flygplats. Västerås flygplats har nästan inga linjer. De har en linje till spanska solkusten och den subventioneras med hundratals miljoner per år i princip. Och då är det skattebetalarna som får gå in med de pengarna för att stockholmare ska kunna ta tåget till Västerås, använda Västerås flygplats som är betald av kommuninvånarna i Västerås för att åka till spanska solkusten. Det är en jättemärklig ordning att ha det på det sättet naturligtvis. Och då inte minst eftersom Västerås både har järnvägskopplingar och ligger nära andra stora flygplatser. Så det är den typen av flygplatser som vi inte kan fortsätta understödja. De får försöka liksom klara sig på egna ben naturligtvis. Men vi kan inte med offentliga medel, med skattebetalarnas medel, pumpa in pengar som hamnar i fickorna på de som åker till spanska solkusten. Det är en helt märklig uppläggning för det här. Sen vill jag bara kommentera det här med vad som driver utveckling och innovation. Jag delar inte heller riktigt Mikael Larssons bild av det. Därför att det som driver innovation är ju ofta politiska beslut eller regleringar som tvingar branscher att röra sig framåt. Det är ett himla snack om elflyg och biobränsle för flyget nu. Det snacket kom igång när Miljöpartiet drev igenom flygskatten. Elektrifiering av transporterna på vägen, den kom igång när Miljöpartiet drev fram bonus malus som tvingar branschen att ställa om. Så jag delar inte riktigt den bilden och det är därför jag säger att politiken måste finnas här för att sätta ramar och för att pressa branschen framför sig. Och återigen, den tekniska utvecklingen när det gäller flyg, den är långt ifrån hållbar. Vi har kommit en liten bit och vi har det stora framför oss. Det kommer ta många tiotals år och därför så kan vi inte bara tänka på teknik utan även på beteende. Tack. Och därmed var det replikskiftet avslutat och samtliga replikskiften med anledning av anförandet avslutade. Ordet för ett anförande om maximalt 4 minuter går då till Therese Lindberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag har med intresse lyssnat på den här debatten som primärt handlade om luftfartsfrågor. Men jag tänker uppehålla mig kring det som jag har reflekterat över när det gäller diskussionen kring Bromma flygplats. För primärt har det ju handlat om Brommas varande och icke-varande. Men för mig som socialdemokrat så handlar det inte om det. Det handlar ju om hur vi i framtiden ska kunna stärka Arlanda. Stärka det kapacitetsbehov som vi ser i framtiden. Och jag vet inte om det är så att riksdagens ledamöter och partier har missat att det pågår och har pågått under en längre tid en ganska viktig ekonomisk match. En match om vart Europas norra ekonomiska centrum ska ligga. Och det är massor av faktorer som spelar roll om var det här ekonomiska centret ska vara. En sådan är tillgången till bra sätt att kunna transportera sig. Och så även med flyget. Och vad jag funderar på är också hur ser man på de här frågorna? Vi har i Sverige starkt behov av att ha en
en flygplats som kan konkurrera på den internationella marknaden, som kan konkurrera med de andra skandinaviska flygplatserna. Och det gör vi inte idag. Vi ligger efter. Vi har färre resenärer än såväl Gardermoen som Kastrup. Vi har också en flygplats tvärs över Östersjön som är ledande på Asienflyget till exempel. Och konsekvensen av att förlora matchen om norra Europas ekonomiska centrum. Låt säga att vi förlorar den till Danmark eller till Tyskland och Hamburg. Konsekvensen och de ekonomiska konsekvenserna för vårt land, de skulle vara förödande. Och det är ju därför den här frågan dyker upp. För att pandemin i sig, det är klart att det har drabbat vårt land och alla andra länder i hela världen. Men det ger oss också en unik möjlighet att stärka svensk konkurrenskraft. Att stärka svensk tillväxt. Att ge oss möjligheter att faktiskt kunna skapa den kapacitetsbehov och fylla det kapacitetsbehov vi har på Arlanda. Både när det gäller flyget i framtiden, som vi faktiskt idag inte vet hur det kommer vara. Men det handlar ju också om hur vi kan stärka kapaciteten med resor till och från flygplatsen. Men det är ju nu vi har det här fönstret. Inte sen, utan det är nu. Det är nu slottiderna inte är fyllda. Det är nu det finns liksom det här utrymmet. Att vänta med den här typen av beslut, det vore som att skjuta sig själv i foten. Och att på det sättet också förstöra och sänka den möjligheten vi har för att stärka svensk konkurrenskraft. Och jag kan inte låta bli att ändå dra en parallell till en annan viktig match eller mästerskap som har pågått alldeles nyligen. Sverige går in och faktiskt gör en riktigt dålig entré där vi förlorar mot Danmark. Vi för första gången i modern historia också missar slutspelet. Och låt oss inte göra det här misstaget när det gäller norra Europas ekonomiska centrum. Låt oss gemensamt se till att Sverige tar matchen om vart det ska vara. Att vi tar matchen om att stärka och tillfället att stärka svensk konkurrenskraft och svensk tillväxt. Tack. Tack. Och på anförandet har replik begärts av Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack ledamoten Lindberg. Alltså jag blir ju glad när jag lyssnar till dig. Jag tycker det är positivt. Och jag kan bara ta några enkla exempel. Alltså jag bor i Uddevalla, det är inte i den här delen av Sverige. Min hustru kommer från Estland. Vi flyger faktiskt en hel del. Dels därför att vi flyger till släkt, men också därför att vi av andra skäl har valt att ibland göra flygresor. Det kan vara affärsresor eller semester. I princip har vi aldrig tittat på Arlanda. Alltså, fru talman, Therese Lindberg har ju helt rätt. För många av oss i Sverige så är Arlanda inte ens ett alternativ. Vi tittar på Landvetter Frankfurt när vi skulle till Brasilien till några vänner. Vi har tittat på, när vi åkte till Israel så tittade vi på både Köpenhamn och Frankfurt innan vi, och det är hela tiden från Landvetter som matar trafik. Vi var med släkten i Thailand vid ett tillfälle, ja då var det Helsingfors. Alltså det är en helt korrekt analys enligt min bedömning att ska Arlanda på sikt ha en chans så måste man ha en strategi, en flygstrategi som inte handlar om bara Stockholms stad och Stockholmsregionen, utan en flygstrategi som handlar om Sverige. Jag är den första att tillstå detta. Det är ju bara ett litet problem att för några minuter sedan så stod en del av regeringsunderlaget och förklarade att man inte stod bakom den politiken. Och det är också det som är ett av skälen till att vi har kunnat samla fem partier med en markering om att vi måste kunna hantera hela landet. Trots att vi har lite olika tonlägen när det gäller frågan om Bromma så har vi ändå kunnat samla oss och säga bevara nu, utveckla Arlanda. Men regeringen måste ju göra det.
Tack för det. Då går ordet till Teres Lindberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, men tack så mycket, fru talman, och tack så mycket, ledamot Jakobsson, för frågorna. Jag vet inte riktigt var jag ska börja, men det är ju bra att vi ändå har någon form av gemensam syn här. Och jag skulle ändå vilja säga att det är ju tråkigt då att en majoritet av riksdagen landar i att Brommas bevarande är det primärt viktiga och inte säkra kapaciteten på Arlanda. För det är ju där i liksom diskussionen ligger. Och i debatten här idag så har det också nämnts liksom behoven och eventuella behov av ytterligare en landningsbana och så vidare. Och men vi har ju i utskottet inte bara en gång utan till och med två gånger haft Swedavia som har redogjort för deras kalkyler och deras analyser, och de själva säger ju att ja, men ponera nu att flyget kommer att återställas under x antal år, men absolut tidigast 2030 behöver vi ha beslut om en eventuellt ytterligare landningsbana om det är så att flyget kommer fortsätta uppåt. Det här vet vi ju inte idag, vi kan ju stå här och säga. Vad vi vet är ju att det kommer ske stora förändringar på resandeunderlaget, hur det kommer se ut. Och utifrån det perspektivet, att då låsa fast Bromma som också kostar enormt stora resurser, som har ett avtal som löper ut 2038. Där avtalet då består av Stockholms stad som i sin tur, oavsett politisk färg, ingen aviserar att man vill förlänga det här avtalet efter 2038. Alltså den har ju ändå liksom en bäst före-datum här. Och att i det här skeendet säga då att nej, men vi ska bevara Bromma till vilket pris som helst. Och när vi ändå vet att det kommer att gå med förlust, och det kommer att gå med förlust under åtskillig tid framöver, antagligen ända till 2038. Det tycker jag är oansvarigt. Jag måste ändå tillstå det. Tack. Tack. Slutreplik. Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag kan tycka att ledamoten Lindberg kanske läser tillkännagivandet på bara ena sidan av tillkännagivandet. För det har två ben. Det har ett bevarande ben, inget snack om det. Men det har också ett framåtsyftande ben som pekar just på vikten av att vidta åtgärder på Arlanda så att Arlanda i framtiden kan klara både inrikes- och utrikesflyg. Och det är just det som är så spännande, att vi här i kammaren då har fått ett väldigt tydligt besked, samma tydliga besked som var på regeringens presskonferens. Men nuvarande regering kommer ingenting att hända på Arlanda. Och det är ju den oron som är ett av skälen till att vi har den politiska situation idag med fem partier som trots en viss oenighet sinsemellan har kunnat enas om att det är för tidigt att ta beslut om Bromma. Vi vet inte hur framtidsutvecklingen ser ut, och det är helt åt skogen att man inte klarar av att ta beslut om att utveckla Arlanda. Sen hänvisas det mycket till Swedavia. Jag har stor respekt för det, men vi är några som känner en viss frustration över att man hänvisar till en rapport som sen är hemligstämplad, som vi inte ens kunde få ta del av vid något av de två tillfällena i trafikutskottet. Jag ställde uttryckligen en fråga i trafikutskottet om Swedavia-rapporten och får det klara beskedet att de betraktar det som affärshemlighet. Vi har alltså inte fått fullt ut det underlag vi har efterfrågat. Det tycker jag, fru talman, är oförskämt och har nu sagt det här i kammaren. Därför det vore konstigt eller klädsamt att åtminstone politiken har en chans att få samma och likvärdiga underlag när man debatterar en fråga. Ytterst handlar den här debatten inte bara om Bromma. Den handlar om Sverige och Sveriges förmåga att vinna just den kamp som ledamoten Teres Lindberg lyfter fram. Jag är glad för Teres Lindbergs engagemang i frågan. Jag skulle vara ännu gladare om regeringen hade samma engagemang. Tack. Då går ordet för slutreplik till Teres Lindberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, men tack så mycket, fru talman. Jag vill också för ledamoten Magnus Jakobsson understryka att jag tror inte att det är någon av riksdagens ledamöter som har sett den här rapporten i sin fulla helhet, utan det är ju en fråga om affärshemligheter, och jag tror inte att vi ska lättvindigt hantera dem öppet på det sättet. Men däremot så har vi ju fått ta del av de sammanfattningar som berör deras bedömningar av det framtida flyget, och det är jag otroligt tacksam för. Men uppenbarligen gör jag en annorlunda tolkning av Swedavias analyser än vad ledamoten Jakobsson gör, för att jag ser den här unika möjligheten att vi just nu skulle kunna ta steget att faktiskt stärka svensk konkurrenskraft, stärka
det svenska ekonomiska centrumet, men också sätta Sverige på en viktig del av Europas ekonomiska karta. För att det är viktigt. Det vore förödande för Sverige om det ekonomiska centrumet flyttar längre söderut. Vi behöver hålla det norrut, för att vi är, vare sig vi vill eller inte, ett ganska perferet land. Och Stockholmsregionen med Arlanda och Bromma missgynnas av att man har två flygplatser. Och det betyder också att Sverige missgynnas, för att vad vi än tycker om Stockholm och Stockholmsregionen så är det Sveriges huvudstad, det är det svenska ekonomiska centret, och det behöver vi stärka. Vi behöver stärka det för framtida arbetstillfällen, vi behöver stärka det för människor som bor både i den här regionen men också i resten av landet. Vi behöver stärka det inte minst för den norra delen av Sverige, där Arlanda är en otroligt viktig hubb för deras möjlighet att kunna resa och förflytta sig. Så att jag är uppriktigt ledsen över att vi hamnar olika i den här debatten, och jag önskar att fler av riksdagens partier också klarar av att se den möjlighet vi har just nu. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat, och det finns inte fler talare anmälda. Jag frågar kammaren därför om debatten med anledning av trafikutskottets betänkande nummer 14, luftfartsfrågor, därmed är avslutat. Svaret är ja.